god kväll. Varmt välkomna ska ni vara till Vision Sverige. Kett heter jag och leder programmet som programledare ikväll. Ikväll har vi en lite speciell kväll faktiskt. Vi kommer köra en samsändning med Göteborg. Så vi tar en och en halv timme här i Stockholm i studion. Och sen så tar vi den sista en och en halv timmen i Göteborg i studion. Och det kommer vara lite speciellt. Vi vill att ni ska vara med oss och stå tillsammans med oss och be tillsammans med oss. För vi faktiskt nu kliver in någonting nytt i Göteborg. En ny plats, helt nytt lokal eller studio. Det är någonting som vi verkligen vill att ni ska stå med oss i bönerna också. Och vi verkligen ser fram emot att få se våra vänner där nere också. Då har vi Ruben och Donald där nere som vi kommer att gå över till lite senare. Sen här ikväll så har vi faktiskt Josef Barkenbro med oss. Han kommer att prata. Han har liksom en resande predikant, pastor, reser runt och talar och gör mycket saker och ting, också varit i USA. Vi ska få höra till honom. Och det kommer vara en väldigt intressant kväll faktiskt ikväll. Så att jag tycker att ni ska vara med och lyssna. Och så ser vi hur den här kvällen, vad vi kan få ut av den. Jag tror verkligen att vi bad här innan. Och vi tror verkligen att det ska få vara en kväll som är givande för dig där hemma. Att det verkligen ska få bli någonting som vi kan få bli uppmuntrade av. Men också känna att vi kan få också sanningar. Många som ska sätta våra sinnen fria också. Vi kommer också att be för er. Och det gör de också nere i Göteborg. För det är ju sista en och en halv timme där också. Men vi gör så här. Jag tycker att vi startar igång programmet och så vi kör igång helt enkelt. Nu är vi ju här med Josef i studion och vi får prata lite grann och vi har massa härliga saker och ting som vi ser fram emot att få samtala med dig om ikväll och få höra och någonting också som vi kommer in på det lite senare, men jag tänker vi har så här, presentera dig själv, berätta lite grann vem du är och så vidare för våra tittare som inte känner igen. Josef Barkenbo, jag är 37 år gammal. Mm. Jag har varit pastor ett gäng år. Bor i Stockholm. Just nu så reser jag runt en del, eller innan corona så reste jag runt en del och predikade. Jag samarbetade lite med kyrkor. Vi gjorde ett event där vi visade en bio ihop med många kyrkor. En film som är väldigt evangelistisk, som handlar om en kille som dör och som får liv igen. Så det gjorde jag precis innan corona. Vi kunde inte fullfölja det helt. Mm-hmm. På grund av corona var jag tvungen att stänga ner liksom. Ja. Men jag har väl hållit på med lite allt möjligt, men jag har jobbat i kyrka, gjort mycket ungdomsfestivaler, ungdomskonferenser, missionsresor. Så det är väl lite jag gör lite olika, jag håller på lite med business och kyrka och sen så... Multitasking alltså. Sen njuter jag av livet. Härligt. Men jag bor här i Stockholm och trivs med livet. Härligt. Det är ju det här som nu med coronan, det är lite speciellt alltså hur saker och ting har blivit. Ja, verkligen. Så många saker och ting som har egentligen stannat upp, som det som du pratade om ditt projekt där också. Liksom hur mycket som kan stanna upp och så vidare. Men jag tänker på att just det här med media och tv och sådana saker, det har varit ett sånt verktyg har vi sett. Ja, hur Gud verkligen har använt det nu i en sån här tid. Men jag tänker också så att vi får hålla fast vid Jesus, vi får titta på Jesus och så lite på att han kan ta oss alla igenom på det här. Yes. Men jag tänker också så här att vi kanske kan hoppa in i det nästan lite på en gång. Det som du samtalar här om, du pratade här med Trump och så vidare. Du hade lite intressanta åsikter och så vi pratade om där. Nej, jag la ju upp en video här för en vecka sedan kanske. Så la jag upp en video på min Instagram och på min Facebook om varför röstar kristna på Trump. Och den har ju gått viral liksom. Jag har väl 20 000 views liksom. Okay. Bara på Facebook då är 19 000 och sen ett gäng på Instagram och sådär. Och jag har fått väldigt mycket kommentarer. Många kristna som har hört av sig och tycker, många är jättepositiva. Tycker liksom äntligen någon som pratar om det. Och sen har det ju varit en hel del ris också, att folk som inte förstår och sådär. Men det var ju lite anledningen till varför jag la upp den. För att vi ser det i media och i media, man pratar om varför evangelikala kristna röstar på Trump. Och jag bodde i USA ett tag och jag har liksom, haft den bilden någonstans och försökt bara liksom förklara varför är det så att Trump går hem. Hur kommer det sig att en sån här man som har varit skild två gånger inne på sitt tredje äktenskap, hur han svär och han verkar ha levt allt annat än ett kristet liv. Hur det kommer sig att han
ändå är så populär bland kristna. Mm. Och varför kristna röstar på honom. Mm. Jag försökte bara ge en förklaring på det på några minuter. Ja. Så jag gav 5 anledningar till det här. Det här är min upplevelse. Ja. Utifrån att jag har bott i USA. Utifrån att jag känner många kristna och pastorer där. Mm. Och ja, det blev ju rätt populärt. Eller så. Folk är intresserade av det. Mm. Och det visste jag väl. Det är intressant. Ja. Ja, det är ett intressant ämne det här. Absolut. Det är superintressant att höra liksom, och sen också eftersom du har varit där. Mm. Så du har ju sett också befolkningen, hur de lever och hur de liksom tänker gentemot det här. Ja. Men kan du gå in lite grann på det då? Innan vi ska lyssna på det här klippet, för de håller på att göra det i ordning så att vi kan se det. Nej, men kort så är det väl liksom att jag gav 5 olika anledningar. Första anledningen var att och ni kommer ju se det strax då, men det handlar mycket om bilden av Trump. Mm. Och ofta när folk säger till mig så här, jag gillar inte Trump, och ärligt talat, Trump var ingen favorit för mig när han var in the primary och sådär. Jag hoppades på en annan där liksom, och jag har liksom inte varit så jättepolitiskt intresserad. Jag har mer så här, tyckte det är intressant för att jag gillar att följa samhällsutveckling och vad som influerar människor och sådär. Mm. Så jag har varit intresserad av liksom, amerikansk politik och lite sådär ganska länge. Men så kommer då Trump liksom, och jag var så här, okej, undrar varför han är som han är liksom, eller och hur kommer det sig att han går hem så bland kristna liksom. Mm. Och mycket då är ju bilden av Trump, skulle jag säga. Mm. Och även om vissa saker stämmer, som vi ser ju alla samma klipp, va? Men vi får ofta, i Sverige i varje fall, tycker jag vi får en vinklad bild. Mm. Och amerikanare i USA har ju inte samma vinklade bild. Även om där är det väl ännu mer, i media i alla fall, ganska mycket vinklat. Alltså, kollar du på Fox så får du en bild. Kollar du på CNN så får du en annan. Mm. Och hela den biten liksom. Men Trump har ju varit så, han har ju varit så in the American liksom, life så länge. Mm. Och vi vet att han har varit känd innan för att han har gjort liksom. Men att han är så känd och att han är så stor och att han är sån ikon i USA, det tror inte jag vi förstår i Sverige. Nej. Jag menar, han har suttit hos Oprah, hos Larry King, hos, i de stora tv-sofforna i 30 års tid. Mm. För att han är charmig, rolig, han tar folk bra, han liksom, folk gillar honom. Mm. Medan i Sverige så har de flesta människorna bara genom att se honom och de klippen som visas av honom så blir man direkt så här, Så hat liksom. Man blir så här, nej men fy. Och jag kan förstå det, för jag kan själv tycka när jag ser honom så här, men vilken bulldozer, vilken kille med stort ego liksom, känns det som sådär. Jo, på vissa grejer kan man se absolut. Det liksom. Men det är klart att ser man bara den bilden av honom så förstår jag att man har den bilden. Mm. Men om man bara ser till honom som person då, att liksom sådär, så är han ju ganska charmig liksom. Och han är duktig på att ta folk, han är liksom framgångsrik och liksom både på att bygga business men också på att liksom ta människor. Mm, mm. Det är därför de har bjudit in honom i tv-soffer och sådär. Men jag tänker också på det här då. Tror du inte att också det på något sätt, för vad jag kan se i alla fall, så känns det som att man ändå ser en typ av förvandling i honom. Sen från början och sen typ när man ser hur, för han har ju, alltså han har ju massa Paula White, alla de här som är typ runt omkring honom och som ber för honom och så vidare. Och på något sätt, jag tycker att man nästan ser en förvandling. Han pratar mer om Jesus än vad han gjorde först i början kanske. Han vill att hela landet ska komma och be. Typ när det var vid påsken där så ville han ju att alla skulle be och typ så här, att vi inte ska glömma anledningen. Påsken handlar om att Jesus gav sitt liv. Det är ändå så här, jag förstår att många kristna också då i USA verkligen bara säger, ja men honom, jag är själv så. Jag vet inte om man ska säga att she's a Trump-fan, men alltså, jag tycker om Trump och jag tror att han är ditsatt av Gud. Men jag tycker vi gör så här, innan vi fortsätter prata om det här, vi vill se ditt klipp. Ja, jag kollar på det. Så, vi går och kollar på hans klipp. Superintressant alltså. Många bra grejer som du lyfter fram där som folk liksom undrar över. Som man själv också bara tycker att man får ett sånt svar på när du pratar. Men jag tänker det vi pratade om, du sa ju att de här grejerna skulle vi vilja prata lite mer om. Kan du nämna dem också? Så kan vi ta dem. Nej, men alltså, anledningen till att jag började med att göra en sån här video var ju för att jag har gjort liksom videos av vad säger Bibeln om olika ämnen och försökt kommunicera till unga, och jag gjorde en som heter Vad säger Bibeln om politik? Där jag pratade om att ofta i Sverige säger man du ska inte blanda ihop tro och politik. Mm. Och jag anser att det är omöjligt eftersom det som bygger politik är ju värderingar. Mm. Och vi genom alltså Bibeln så får vi våra värderingar. Mm. Och därför så går det inte att skilja på det liksom.
Och det behöver man också förstå när man faktiskt pratar om Trump och liksom USA och varför kristna röstar som de gör. Det har ju någonstans med bibliska värderingar att göra. Mm. Och det var därför jag gjorde den här videon och varför den liksom, tror jag, har blivit delvis populär är ju för att det är ett sånt hett ämne. Liksom. Mm. Och många är intresserade inte bara av politik utan även av tro. Mm. Och intresserade av vad betyder min tro och vad är tro och hur ska tro påverka samhället? Vi lever i Sverige där vi har sett de senaste åren har det kommit in många andra trosuppfattningar. Mm. Som ställer till, som hjälper oss men också ställer till problem i samhället. Mm. Mm. För det kommer människor och har helt andra världsbilder. Liksom. Mm. Och amerikanerna har ju också en annan världsbild än vad vi har. Mm. Alltså man har en helt, även fast vi är båda liksom västerländska demokratier, så har man ändå väldigt olika liksom, på något sätt världsbilder. Mm. Och det på något sätt visar sig i Trump. Ärligt talat så bryr inte jag mig på ett sätt så mycket om Trump. Mm. Alltså, Trump är en snubbe som har varit duktig på business och som såg saker att jag kan göra det här och så har han på något sätt blivit en röst i USA. Mm. Så för mig så handlar det egentligen inte så mycket om Trump, även fast många vill göra det så här, om honom och hans person och hur han agerar. Mm. Och vad han, visst det där, vilket givetvis är intressant, men för mig så handlar det mer om ett synsätt, liksom, en ideologi snarare. Mm. av att liksom västvärlden behöver vara fri. Mm. Och det tror jag inte riktigt vi heller förstår i Sverige. Att, liksom, det här som jag säger i klippet, där stor stat och liten stat, till exempel att Trump tycker inte att kyrkan eller att staten ska vara lösningen på alla problem. Mm. Den diskussionen i Sverige har ju vi nästan inte pratat om, för Nej. Vi bara accepterar att staten ska vara stor. Ja, liksom. Och nästan att kyrkan ska vara lite, liksom, lite skymundan och och får vi liksom 5 minuter i SVT, då är vi alla jätteglada för att yes, liksom, nu syns kyrkan och nu är det väckelse. Liksom. Och jag liksom bara säger, ja, fast men i USA så är det ju inte, det är inte liksom, staten är inte kopplad till televisionen. Mm. Alltså, allt är fritt. Liksom. Mm. Det är allt, liksom. Ja, det sen finns ju problem där också. Jag hyllar inte USA att det är guld och gröna skogar där. Och, men just den här friheten och att du ska kunna få tro vad du vill, liksom, säga vad du vill. Mm. Det är väldigt viktigt liksom, för amerikaner. Och där kommer ju vår tro in. För att, USA är ju någonstans byggt på religionsfrihet. Mm. Och man flydde England som tvingade sitt folk att vara del av statskyrkan. Mm. Man flydde kungen i England. Liksom. Ja, det var intressant. Prata om det. Det är bra. Och, ja, men liksom, man gjorde ju det och man kom dit. Och hela konstitutionen är ju byggt på att så här, man skulle få tillbe hur man ville och man skulle få köpa och sälja som man ville. Mm. Alltså, the Tea Party Movement var ju liksom... Det handlade ju om rätten att köpa och sälja. Och att man inte skulle behöva betala skatt till England, liksom, till staten. Mm. Utan att man själv skulle få bestämma hur man ville leva på andra sidan Atlanten. Så... Och jag är liksom ingen expert på det, men när man bodde i USA så fick man det perspektivet någonstans. Mm. Liksom, att så här, vi värnar om vår frihet. Liksom. Mm. Mm. Och där blir ju the freedom and opportunity. Mm. Alltså opportunity, jag ska kunna få sälja och köpa. Mm. Och därav också så här, jag ska kunna få uttrycka mitt liv och min tro och liksom uppfostra min familj som jag vill. Mm. Det är också stor skillnad från Sverige där vi, liksom, där vi är mer så här, men staten ska ändå ha koll på oss så att vi inte uppfostrar våra barn hur som helst. Utan det finns liksom, vi måste skicka våra barn till skolan till exempel. I USA måste du inte skicka dina barn till skolan. Där får du göra homeschool om du vill. Okay, så där. Ja, just, ja. I Sverige har vi skolplikt. Ja. Liksom. Och jag säger inte att jag är för eller emot det just, men det har liksom inte med det att göra. Men det har att göra med att här så accepterar vi att staten är liksom stor och hjälper oss väldigt mycket. I USA är grundtanken att staten kan bli korrupt. Mm. Staten är någonting läskigt. Staten, utan det som är viktigt är att jag har min frihet och att jag får bestämma över mitt eget liv. Mm. Mm. Och där kommer ju då business, alltså köpa och sälja, men också då tro att jag får tillbe vem jag vill, att jag får uppfostra min familj som jag vill och sådär. Mm. Och det tror jag inte vi riktigt förstår i Sverige. Nej. För vi har bara accepterat att staten är stor och så är det. Liksom. Och så är det, man följer det liksom bara. Men jag tror ju att det Trump då står för det är att när staten ska vara liten. Liksom. Mm. Alltså Make America Great Again, det har han ju tagit, om jag inte är helt fel, från Reagan som var en tidigare president då.
Och Reagan är ju känd för att staten ska vara liten liksom. Så Trump har ju haft sina liksom, har ju sin, någonstans sin ideologi eller det han liksom kommer ju från mycket från Reagan liksom, för mycket från att staten ska vara liten. Och som sagt, jag är inte här för jag försvarar inte Trump i allt och säger han så här. Men jag tycker ändå så här, jag blir lite liksom stört när svenskar har en sån snäv bild av honom. Så jag brukar säga till mina kompisar, men gå in och kolla på massa klipp på honom. Det finns ju mycket som helst på YouTube liksom. När han sitter och pratar i, alltså när han, allt ifrån när han är 30 bast till nu när han är liksom vad han är 70 någonting liksom. Det finns ju hur mycket som helst. Och då får man i alla fall en liten annan bild. Sen får man ju såklart bestämma om man gillar det eller inte och sådär. Men jag tycker att bilden ofta är väldigt snäv i Sverige. Men det har blivit ganska på många platser också där man ser honom typ som ett sätt som okej, kanske bland kristna finns det ju många som liksom förstår ändå och ser och vill signa honom och be för honom, men sen är det många kristna också som man pratar med som bara, men hur kan du liksom tycka att han är bra, hur kan du tycka, han sa ju det här och gjorde det här, och det måste jag säga, det håller jag inte med, för det finns många grejer som han har sagt och som han har gjort som man bara, nej, det vet jag. Varför säger du det därför? Ja. Men grejen är så här, på något sätt, vet du vad jag tänker, bara min tanke, alltså, to make America great again, you need a powerful man to do that. Alltså, du behöver en stark man som kan göra någonting. Och då behöver du ha en man som bara är, som du sa innan, en bulldozer, som inte bara lyssnar på det här. Vet, om vi skulle, förstår jag menar, vi tänker på den här, men han kanske blir ledsen, eller hon blir ledsen. America won't be great again, förstår du? Ja, men om du har en människa som bara vet vad hans mål är, vad han ska göra, och det här är för alltså hela nationen, hela landet, hela, alltså, förstår jag menar, att kunna liksom göra en sån sak, då behöver man ändå ha någon som är som honom, som liksom vågar stå upp och göra det han gör. Sen såklart, men som vi pratade om lite innan, jag tycker att man kan på något sätt se nu under de här senare tiden att det är någonting i honom också som typ mjuknar upp när det kommer till det här, på sättet hur han pratar ibland, på vissa saker han slänger ur sig, och att han ändå på något sätt försöker liksom, jag vet inte, liksom, jo, men absolut. Förstår du vad jag menar lite grann? Jo, men jag är liksom intresserad med av det, så jag har ju kollat på liksom mycket klipp och då ser man ju en helt annan bild av honom. Sen är det ju dubbelt liksom. Han är ju både i den här charmiga liksom, men han är ju också den här som slår tillbaka. Och ibland så kanske han slår tillbaka lite väl hårt liksom. Men å andra sidan så tycker jag också att det finns någonting som kanske också är bra, att någon vågar slå tillbaka. Det kanske inte en helylle liksom pingstvän eller god kristen politiker hade gjort liksom, utan här kommer det en businessman som har förmodligen haft med liksom fått stångas med både politiker och maffier och allt möjligt för att bygga sina hus och få göra sin grej och han är nog lite hårdhänt om man säger så. Jo. Och det tror jag också kyrkan faktiskt och kristna behöver, alltså ibland så blir vi så väldigt så här, nej, men vi, utan att man faktiskt står upp för, nej, men det här tror jag på liksom. Det här är viktigt, det här är någonting som vi kämpar för och som vi faktiskt står för. Och där tror jag han har blivit kanske en sån, han har blivit lite av en fighter, också en fighter då för många som tycker att kyrkan ska ha en plats i samhället, som tycker att kyrkan och freedom of speech, freedom of religion är viktigt, att så har han blivit någonstans en fighter som till och med då ibland fightas lite fult. Men han fightas ändå för det liksom. Och det tror jag många kristna där uppskattar. Att han kämpar för oss och för vår rätt att agera. Och det har ju många pastorer kompisar till mig sagt och sådär. Att så här, det har blivit mycket lättare med Trump. Alltså det är lättare att agera som pastor. Restriktioner har gjort det enklare. Jag vet för ett stort kristet tv-nätverk i USA så jag känner en kille som jobbar med det och han sa att det har blivit mycket enklare sen Trump. För att han har liksom han har gjort liksom tagit bort mycket av restriktioner och sånt som gjorde det svårt under till exempel Obama, så gjorde alltså många pastorer mina, när jag flyttade till USA så var ju Obama president. Och då kommer man från Sverige och man har bilden av Obama liksom, han är snäll, charmig och han är god liksom, han fick fredspriset och så träffade jag mina kristna kompisar där och pastorer där och de tyckte inte om honom. Nej. Och alla sa, vi gillar han, ja, men han är trevlig på framför kameran och men hans policies är dåliga liksom. Han gör det svårt för oss. Han gör det svårare för kyrkan liksom, i stort och sådär. Och där har ju då Trump gjort enklare.
trots att han då är liksom tvärt emot Obama. Mm. Han är mer en bulldozer och han är inte alls så sån är fin framför kameran liksom. Men vilket som egentligen behövs, jag tror verkligen på det. Mm. Och det ska vara någon som ska kunna styra ett land, så behöver man någon som är så. Inte någon som velar efter vad människor tycker och tänker. Men sen samtidigt så, och han gör det för, liksom, för människornas bästa. Och det är någonting som vi får fortsätta be om att han gör. Liksom, att ja, han kan hålla det liksom, i syftet. Men jag tänkte på, jag vet inte om du känner till det här, jag tänkte fråga dig om det. Det fanns ju en profet som hette Kim Clement. Och den här profeten, han är väldigt stor i USA då. Mm-hmm. Han har gått bort nu, men han liksom profeterade här många år innan Trump ens var en, vad ska man säga, en människa som kunde ens bli vald för någonting sånt här. Och han sa, it will come a new president and he will make America great again. Det var någon, jag säger inte exakt, men på ett ungefär, and he will sound like, and his voice will be the sound like of the trumpets, typ så trumpet eller någonting. Okay. Han sa något och han visste ju ingenting, du vet då. Men det var typ tydligen så han sa typ att he won't be saved när han blir vald, elected for it, men när han står och kliver in som presidenten så kommer Gud liksom verka genom honom och han kommer typ bli frälst och så vidare. Mm. Men hur som helst, det är därför jag kommer till det här också, att okej, han kanske inte har börjat perfekt, men det, man ser ändå på något sätt en hur Gud på något sätt använder honom i det här, och hur många saker och ting, som till exempel det som vi kristna står upp vid, och att han håller fast vid de här grejerna. Jag tycker att det är jättebra. Sen var en annan sak som jag tänkte på också när jag var nere i USA, så frågade jag en av mina kompisar det här med muren, du vet, som de säger, the wall, alltså de ville bygga upp den här muren. Och då frågade jag honom liksom, men okej, men vad är det här för någonting? För vi hör ju massa stories här nere liksom, hur kan man säga en sån sak? Att hålla liksom det spanska folket utanför och att de får inte komma in i gränserna och så vidare. Och så sa han så här att nej, men det handlar ju inte om det. Den där muren, sa han, att de har pratat redan om det. Så många presidenter innan honom hade planerat att bygga upp den här, men han var den som slog sak i saken liksom. Mm. Och det handlade om att, du vet, nu vet du får rätta mig om jag har fel, men det här var min kompis sa till mig i alla fall. Han sa att Mexiko, du vet, alla de här vad ska man säga, kriminella och så vidare, de springer ju fram och tillbaka, och typ när de kliver över så kan inte den polisen ta dem där, och det blir en sån grej. Yeah. Och därför typ för att kunna stoppa alla såna här saker och ting, när de kan bara komma in med narkotika, eller till exempel att folk som är kriminella, så går de över den här linjen, strecket, och så kan de inte ta dem längre. Så därför bygger han upp den muren. Mm. Är det så ungefär som det var, eller? Alltså, jag har inte helt koll på just The Wall, så, men jag tyckte det var väldigt intressant, för att jag kommer ihåg då när han liksom, det var ju någonting som han verkligen pratade mycket om. Ja. Var ju liksom att han skulle build that wall och han liksom sådär. Och det lät ju för oss typ såhär, men hallå. Alltså, ja, du vet, precis. Vi var där. Men så vet jag att jag faktiskt såg en dokumentär på Netflix. Okay. Som handlade om liksom, konflikten runt gränsen. Mm-hmm. Om hur man smugglade liksom, droger, hur det var trafficking där och faktiskt folk från båda sidorna så där. Och då, det var också en sån grej som då blev jag så här, men det kanske inte är så enkelt eller så som vi får det uppmålat av oss genom svenska nyheter, utan det kanske faktiskt finns liksom, en annan story behind liksom. Och så jag är inte jättepåläst på det. Jag vet bara att jag kollade på den där Netflix dokumentären och blev så här, jag förstår. Och jag bodde själv hemma, jag bodde i Kalifornien. Och absolut så är det ju så att det har varit ett stort problem. Att det har varit mycket liksom, illegal immigrants och hela den mycket biten. Sånt, liksom. Och det vet jag ju, det är ju en stor fråga för väldigt många, just att liksom, ja, men hela den. Men där tror jag man ska liksom förstå att man bygger ju inte en mur för att hålla inne folk, alltså stänga in folk. Utan man bygger faktiskt en mur för att kunna veta vem man vill släppa in och för att få kontroll på det. Mm. Och jag brukar väl, jag tänker väl lite mer som att jag har en dörr på mitt hus. Mm. Ja, men jag har ett lås på i min dörr. Det handlar inte om att jag inte vill ha folk där. Nej. Det handlar bara om att jag vill bestämma vem jag släpper in och vem jag låter sova på min soffa och vem jag bjuder på fika och sådär va. Så det handlar ju inte om liksom, att man totalt inte, alltså man inte vill hjälpa människor. Nej. Utan det handlar ju mer om att man behöver få kontroll på någonting som jag tycker det är så super. Egentligen, jag tycker att vi i Sverige här nere, och vi kan lära oss någonting utav det här. Också i mycket sådana här delar. Vi kan lära oss någonting så mycket utav det. Men vi gör så här, att vi går och lyssnar till en sång. Sen är vi tillbaka och fortsätter vi att prata om det här. Det är intressant.
Vi pratade lite grann här, vi har ett ämne, vi pratade lite grann om Trump, Donald Trump då. Så ska vi se, de är ju också mitt uppe nu i, hur många veckor är det kvar tills? Ja, vad är det, 3 veckor eller något? Ja, 3 veckor. Vad tror du bara rent så här spontant? Vad tror du att han kommer bli vald igen eller? Jag tror det. Mm. Men man vet ju aldrig såklart. Men jag tror framförallt att många kommer bli förvånade att så många... röster. Alltså att så många hispanics och svarta faktiskt röstar på honom. Mm. Det är vad jag tror. Mm. Men man vet inte, det är så svårt. Ja, för kollar man på vissa nyheter så säger de att ser de en sak och på andra sätt. Men jag... I Sverige får vi ofta bilden att det är bara vita, evangelikala kristna och rasister som röstar på Trump. Men det stämmer ju inte, va? Nej. Några av mina starkaste, av mina vänner i USA, de som är mest pro-Trump, är ju afro-americans. Liksom. Mm. Det vet ju inte om det säger så mycket. Nej. Det är liksom så, va? Men det är väl det jag ser. Det finns en tjej som heter Candace Owens som har blivit väldigt stor. Som just pratar om det här, hur svarta... hon menar att de svarta har blivit lurade och röstar på demokraterna. Och att det egentligen är liksom det republikanska partiet och framförallt Trump nu då, som är de svartas champion. Liksom. Okay. Och jag menar, arbetslösheten har ju varit den lägsta bland svarta och hispanics ever. Liksom, innan corona kom. Så jag vet inte. Ja, men det som du sa också innan, vi pratade om det här om att hans mål är att han egentligen vill att kyrkan ska bli stor. Mm. Kan du fortsätta lite grann på det? Nej, men jag tror en av de grejerna som vi inte riktigt förstår, och det är just det här att kyrkan versus staten på något sätt. Mm. Att i Sverige så har vi bara accepterat att staten är stor och kyrkan får något sätt liksom kämpa i motvind. Mm. Delvis för att staten har haft en socialistisk påverkan av att religion och kyrka ska inte liksom finnas. Mm. Jag menar, det räcker med om du... liksom, vad heter det, sången upp till kamp som vänster, som socialister och vänsterpartiet och även sossarna sjunger, så är det till och med i sången att vi vill inte ha med Gud att göra. Mm. Så att vi har fått ett samhälle som har försökt pusha ut kyrkan och tro, religion, oavsett vilken tro, och är ju liksom, så är det ju, va? Mm. Och där tror jag då att när Trump kommer och han menar att kyrkan ska vara stor, kyrkan har någonting att bidra i samhället, oavsett om du tror på kyrkan eller inte, oavsett om du är kristen eller inte, oavsett om du liksom lever som en kristen eller hur du än vill leva, så är min upplevelse att han tycker att kyrkan är viktig, kyrkan är stor, kyrkan hjälper samhället att bli bättre. Mm. Inte så långt att kyrkan ska tvinga människor hur de ska leva, utan snarare ska vara en positiv kraft som säger såklart att du får leva hur du vill, men det här är vägen till Jesus och det här är vägen till Gud, och att tro och att det är någonting bra. Liksom. Mm. Det tror jag han har, liksom, det tror han på. Mm. Och därför så tycker han inte att staten ska bli så mycket större, utan kyrkan är viktig och kyrkan är någonting bra. Sen om han är en personlig kristen eller inte, jag har hört att han har sagt ja till Jesus. Och att han, jag kan ju tänka mig att det är svårt att inte bli kristen när man umgås med sådana typer av pastorer som han hela tiden har i Vita huset. Ja. Vilka är det nu så? Jag vet att en är Paula White som brukar komma ofta. Ja, Jensen Franklin är en. Jag känner faktiskt en Sammy Rodriguez som bad på hans inauguration. Oh, ja. Liksom. Ja. Han är ju där ofta. Mm. Och han sa ju till mig så här, när vi satt på middag. Senast jag var i USA så sa jag det, så här, jag håller inte med allt om Trump och jag håller inte med allt, så där, men han älskar USA, han älskar sin familj och han är inte så dålig som media visar honom. Liksom. Framstå, ja. Utan han är duktig liksom. Sen håller jag inte med om allt, sa han. Så nej, precis. Och han sa till mig att han hade varit där och hjälpt presidenten oavsett vilken president hade varit. Så. Mm. Men det är ju en bild som vi inte ser. Liksom. Vi får inte se de bra grejerna han gör. Nej. Vi får inte höra att han har blivit nominerad 3 gånger till fredspriset. Det får vi inte höra. Liksom. Mm. Utan man visar det dåliga. Liksom. Ja. Men varför tror du att det är så då? Alltså, delvis tror jag det har med en grundsyn på delvis stat. Stor stat, liten stat, kyrka. Jag tror det har också med liksom, liberal kontra konservativa värderingar. Att det liberala samhället är väldigt rädd för en kyrka som är för kontrollerande och konservativ.
Vilket jag kan förstå. Jag menar, Europa, kyrkan har ju gjort massa dumma saker. Mm. I Europa, i vår historia. Ja. Där vi liksom har tvingat människor hur de ska leva och sådär. Men det har ju inte riktigt amerikanerna på det sättet. Den historien har inte de. Även om det såklart finns kyrkor som har gjort fel saker. Men där har ju inte kyrkan gått in och bestämt hur du personligt ska tro i ditt privatliv. Liksom. Jag menar, i Sverige åkte ju präster runt back in the days och checkade liksom familjer om de kunde tio Guds bud. Och kunde de inte det så fick de typ böter och grejer. Mm. Alltså, det har ju inte amerikanerna på det sättet. Liksom. Mm. Utan där har ju kyrkan och staten alltid varit separerad. Mm. Men tro och liksom, religion och värderingar har alltid varit en del av politiken. Liksom. Och det tror jag inte riktigt vi fattar i Sverige. Att, och där står på något sätt, det står Trump för. Mm. Hos de många kristna. Ja, för du sa det om att tron och politiken, att det hör ihop. Vill du gå in lite grann mer på det sättet? Nej, men jag tror ju att det går inte att skilja tro och politik. Därför att värderingar kommer ju någonstans. Så värderingar är på något sätt bron mellan tro och politik, skulle jag säga. Alltså, varför tycker man som man gör? Ja, men det gör man ju utifrån värderingar. Vissa källsorterar. För att man har en värdering om att man tror att det här är bra för samhället. Liksom. Vissa struntar i källsortering för att de tycker att det här är inte så viktigt för mig. Sådär. Mm. Och då kommer det ner på värderingar. Mm. Martin Luther King, han var ju liksom en pastor som hade läst Bibeln och insett att svarta och vita är lika mycket värda. Och därför blev han politisk. Mm. För att han fick då, vad jag menar, bra värderingar utifrån Bibeln. Mm. Och det gjorde att han blev politisk. Men i Sverige får du nästan inte säga så här, nej, men jag tycker så här politiskt på grund av att jag tror på Bibeln. Det är så här, nej, det får du inte säga. Liksom. Mm. Men medan jag säger, varför inte? Mm. Kontra det, liksom, nej, men jag tror så här för att jag läste det senaste i Aftonbladet eller jag läste det här. Det får man säga, men du får knappt säga jag tror så här på grund av Bibeln. Liksom. Är inte det så konstigt egentligen? Det är ett kristet land. Ja, det är byggt på kristna värderingar. Det är det som är grejen. Vi har ju ett kors på vår flagga. Ja. Allt det här liksom att det inte ska vara, att det ska vara konstigt att säga en sån sak. Men jag tror också att ibland så får... I USA så är ju freedom det stora. Liksom. Mm. Och det är också freedom att inte vara kristen. Mm. Och jag tror ju att Jesus är ju helt fantastisk. Jesus är ju det bästa. Liksom. Mitt life mission har ju någonstans varit att göra Jesus känd. Mm. Så egentligen så jag bryr mig inte så jättemycket om politik på det sättet. Utan för mig så handlar det om att folk behöver få tag på Jesus. Liksom. Mm. Men folk måste ju då få höra talas om Jesus. Mm. Men samtidigt så kan ju inte folk bli tvingade att vara med Jesus. Nej. Då, det blir ju liksom, du skjuter dig själv i foten. Det blir fel, ja. Och jag pratade om det i en av mina videor på Instagram och Facebook. Så just det här hur när kristendomen växte i romarriket liksom, hur det var ju kejsar Theodosius eller något hette han, som tvingade sin befolkning att tillhöra eller så att vara kristna. Kejsar Konstantin tog bort liksom förtrycket för de kristna och skapade religionsfrihet, och sen några år senare så kommer då den här kejsar Theodosius eller vad han heter. Och han inför att kristendom ska vara statsreligion, och då började till och med vissa kristna förfölja de som inte var kristna. Så jag vet inte vad han hade för tanke, den här kejsaren. Liksom. Mm. Men han sköt ju sig själv i foten. Mm. För när du börjar tvinga människor att tro på Jesus så tar du ju bort Jesus någonstans. Mm. Det måste vara frivilligt. Liksom. Mm. Men Jesus säger själv att det är ingen som... Jag väljer själv att lägga ner mitt liv. Liksom. Ja. Alltså, om du vill följa mig, säger Jesus, då ska du ta ditt kors och följa mig. Mm. Så allting handlar ju om friheten att välja. Mm. Och därför så tror jag att skapa någonstans ett samhälle där det finns frihet att välja. Men också frihet att säga nej, såklart. Mm. Men jag tror ju, eftersom Jesus är så bra, eftersom evangeliet är så bra, så om folk bara får en ärlig liksom, presentation på något sätt och visar att så kommer folk att välja Jesus. Mm. Men det är svårt i Sverige, därför att i hela samhället, på massa olika instanser, så har man försökt att göra... Man vill inte prata om religion, vi ska inte snacka om Jesus. Visst, vi har ju religionsfrihet och yttrandefrihet, så de måste ju få existera. Men vi ska inte ge dem någon inflytande. Mm. Och vi ska inte visa att de gör bra grejer. Liksom. Mm. Vi ska inte visa att deras organisationer är de som hjälper bäst. Liksom, eller, det ska vi inte prata om. Därför att då blir det för mycket Gud. Liksom. Mm. Men jag tror ju att så därför så tror jag att det är bättre att staten inte sköter så mycket sådana saker då. Det är väl min politiska syn då, om jag har någon sådär.
så är det att så här, låt folk själv få välja vad de vill göra. Mm. Och då tror jag folk kommer välja Jesus. Mm. Och det är det som det någonstans i USA så är ju det att luften är fri på något sätt. Alltså marknaden är fri. Det är fritt. Vill du starta en kyrka så kan du starta en kyrka. Liksom. Och det kan vi ju i Sverige också. Men där finns det en helt annan så här, attityd till att på samma sätt som du startar en business så kan du starta en kyrka typ. På samma sätt som du kan välja att gå och sälja, liksom, sälja husvagnar eller dammsugare. Så klart du ska gå ut och prata om Jesus. Liksom. Det går liksom hand i hand. Mm. Och det tycker jag ibland i det svenska samhället så blir det så här, nej, det pratar vi inte om. Och delvis för att, tror jag, media är väldigt styrt. Mm. Och liksom, man släpper inte in kyrkan och sådär. Så... Men också bara en sån här sak tänker jag på som nu. Det är egentligen också inte heller riktigt så populärt att bara komma och prata om såna här saker och stå upp för vad man tror och liksom och inom det politiska just i Sveriges kyrka tänker jag så här, du vet, här när vi lever i. Det är väl inte så jättepopulärt liksom så, du vet, att man ska våga och säga och prata om det här så öppet. Och det verkligen tycker jag det ska jag cred för och det är jättekul att få höra dina åsikter om vad du tror och hur du tänker. Men sen det som vi sa också innan att vi är inte som att vi står eller bara säger yes till allt det Trump gör. För det gör vi ju inte. Men vi tror ändå, jag känner så här för min egen del vill jag säga i alla fall. Jag hade en dröm, det här är kanske 3-4 år sedan. Jag tror han hade precis blivit vald, det kanske hade varit något år bara han hade varit. Jag kommer inte ihåg exakt hur det var. Hur som helst, men så hade jag en dröm om honom och det var som att varje gång hans samtal kom upp, hans ämne, hans namn, så var det som att jag kände typ som en gudsnärvaro över mig att jag skulle typ be för honom, du vet. Och sen så, men hur som helst, så var det här, jag hade den här drömmen, vaknar upp. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men det var så här att han står upp för, det var 4 pelare som var ganska starka som han stod upp för. Och jag vet inte, är det 4 grejer som han står, jag kommer inte alls ihåg vad drömmen var nu. Men hur som helst, det var 4 saker och ting och det var just det här med att, om att barn ska få leva och ha rätten att leva och så vidare. Och allt det här liksom, det var massa sådana här saker som... Ja. Som han stod upp för liksom. Men sen så såg jag det här också om att ja, det är en lång story i alla fall. Vi kan ta det en annan gång. Men hur som helst, så jag tror att det är viktigt att vi ber för honom. Det är viktigt för USA, men det är också viktigt också. Det är viktigt för hela världen, tror jag. Ja. Men jag tänker så här, ska vi göra så här, för du har ju massor att prata om, inte bara Trump, eller hur? Nej. Och så jag tänker så här att vi om vi på något sätt kan ta och be för det här presidentvalet, be för Trump, be för hela det här nu att Gud bara får leda allting. Yes. Och sen så går vi till en hälsning och en lovsång. Sen kommer vi tillbaka och ska vi prata om lite mer andra saker också. Yes. Mm. Vill du leda oss in? Ja. Fader, vi tackar dig för att du är så god. Tack Jesus för att du älskar oss. Och tack för att du har gett ditt liv för oss. Och tack för att vi får ha en relation med dig och att du är så bra Gud och att du är så bra Jesus. Vi tackar dig för det här. Och jag tackar dig Gud för USA. Jag tackar dig för att det är ett land som självklart inte är perfekt. Men det är ett land där du har friheten att välja vem du vill tillbe. Och det är ett land som har stått upp för det i så mycket. Det är ett land som faktiskt hjälpte Europa under andra världskriget. Och som har gjort så mycket bra för världen här. Sen är det inget perfekt land, inga perfekta människor. Men Gud, vi tackar ändå för det står för. Friheten att tro på vad man vill, friheten att uttrycka det. Och att leva i frihet och att leva i en dröm som var och en har för sitt liv. Som du vill, Gud, för varje människas liv. Och jag vill bara be för Donald Trump och jag vill be för hela administrationen. Vi bara ber om beskydd, speciellt nu när han fejsar liksom covid-19. Mm. Så ber vi om beskydd för honom. Vi hade bett om det hade varit, oavsett vem som hade varit president, så hade vi bett om beskydd. Men just nu, Herre, så ber vi för honom och för hans familj. Vi tackar dig Jesus för att han har fått vara med och betyda något. Vi tackar dig för det han har gjort för Israel. Vi tackar dig han har gjort för de ofödda barnen, Gud. Vi tackar dig han har gjort för friheten, freedom of religion och freedom of speech i USA. Vi tackar dig för det här och vi bara ber dig att du ska beskydda honom.
Och vi ber för det här valet som kommer, Gud. Du vet vad som kommer hända. Du vet vem som blir vald. Du vet vad som händer i framtiden. Men jag bara ber dig om ditt beskydd över det. Och jag ber dig, Gud, att USA ska fortsätta vara ett sånt land som står upp för frihet, Herre. Som står upp för att hjälpa människor, Herre. Att ge människor en andra chans. Att ge människor en tredje chans, Herre. Jag bara ber om det i Jesu namn. Du ser allt gott som har gjort i USA och som USA har gjort, Herre. Du ser de kyrkor som vi blir inspirerade av här i Sverige. Du ser de människorna vars liv vi kan se upp till. Och jag bara tackar dig för det, Herre. Jag bara ber dig nu om beskydd. Och jag tackar dig, Gud, för att USA kommer vara ett land som sänder ut mycket missionärer, som gör det möjligt för mycket missionsmedel att gå ut över världen så att världen kan få höra vem du är, Jesus. Ja. Jag tackar dig för det, Herre, i Jesu namn. Mm. Tack, i Jesu Jesus. Namn. Tack, Jesus. I Jesu namn, Herre. Ja, amen. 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 Vi gör så. Vi går till en hälsning och sen så går vi till en lovsång. Vi bör verkligen uppmuntra er hemma också att be för det här. Be för Trump, Donald Trump. Håll honom i era böner, för som sagt, det avgör mycket för oss också här i Sverige, men också över hela världen faktiskt. Så att vi håller honom i bönerna. Det tror jag också Jesus kallar oss in till. Även om vi inte håller med riktigt i vad han gör, då tycker jag ännu mer kanske att vi ska be för honom. Mm. Men vi gör så här. Vi går nu till den här hälsningen med Per-Olof och så till lovsång. Sen är vi tillbaka här. Hej, jag heter Per-Olof Urell. Jag är företagsledare, författare, förkunnare. Och ibland brukar jag få vara med här på Vision Sverige, vilket jag tycker är jätteroligt. Och nu fick jag en fråga från Vision Sverige, där Vision Sverige berättar att man håller på att bygga en ekonomisk mur runt tv-kanalen. Och då behöver man få byggmaterial och olika som kan vara med som en ekonomisk sten, 500 kronor, så att kanalen står stark och kan överleva. Och när jag fick den frågan så kände jag, ja men absolut, jag tycker kanalen är bra. Jag är med en sten, 500 kronor, och jag tycker alltså Vision Sverige, min erfarenhet, de som jobbar har varit oerhört behagliga, trevliga människor att jobba med. Det har varit roligt att göra program. Jag har tittat på andra program, jag tycker de har varit intressanta. Det finns också en mångfald, det är olika talare, olika infallsvinklar, men ändå en enhet och ett väldigt fokus på Jesus. Just det här Jesusfokuset som Vision Sverige har tycker jag är jättefräscht. Så att nu vara med en ekonomisk sten, typ en tegelsten då, 500 kronor. Idén, det är ju en inspiration från Nehemja, när vi läser i Gamla testamentet, när han kom tillbaka till Guds land, Guds stad, så började han bygga en mur runt staden för att man skulle vara skyddad och klara sig från fiendens angrepp. Och då var det var vanliga människor som kom med i det här bygget. Och jag tänker, du är en vanlig människa. En ovanlig människa naturligtvis, men ändå en vanlig, ovanlig människa. Och jag tänker, du kan också vara med. Om vi många är med i det här murbygget, ekonomiska murbygget med 500 kronor, då kommer Vision Sverige att stå starkt. Så nu är augusti efter semestern. Jag har köpt en sten på 500 kronor. Du kan också vara med och ge en ekonomisk sten på 500 kronor. Du ser informationen framför dig här. Swish är jättebra. Swisha nu. Eller vips. Men var med, så bygger vi en stark ekonomisk mur så att Vision Sverige kan fortsätta i den här tiden när digitala medier för att sprida det glada budskapet om Jesus är viktigare än någonsin. Tack för att du är med, tack för att vi tillsammans kan göra en skillnad att bygga en stark ekonomisk mur. Ja, vi pratar ju här nu lite grann, Josef, det är ganska så här hett topic just nu, det här med Trump, och just nu som han också kommer bli, vi tror, eller jag tror att han kommer bli vald igen i alla fall, hoppas det, får vi se. Men jag tänker på det som du pratar om lite grann, du är ganska mycket och liksom har kommit in i det här, känns det som ändå. Hur var det så att du började, hur kom du in i det här hela? Nej, men alltså, min resa har varit att jag började som ungdomspastor när jag var 22 typ. Mm. Jag är uppvuxen i en kristen familj. Pappa var pastor, predikant.
Så jag är liksom uppvuxen i pingströrelsen och fått möta Gud liksom tidigt i livet, sett under och mirakler, sett Gud göra saker liksom så där. Och så slutade jag gymnasiet och var engagerad i kyrkan och gick ett liksom internship år och sen så började jag jobba i kyrkan. Och sen så har jag jobbat liksom i församling sen jag var 22 med att bara göra gudstjänster, predika, göra lärjungar, döpa folk och gjorde mycket läger, mycket events, var med och gjorde mycket ungdomskonferenser i Sverige för några år sedan och älskade det liksom och bara var så här, göra Jesus känd och så där. Och så för några år sedan så bestämde jag mig för att jag skulle flytta till USA för jag ville lära mig engelska. Jag ville kunna predika på engelska. Ja. Och ja, men jag kände väl liksom att så här, någon gång måste jag bo i USA typ. Jag var 27 eller något. Ja. Och jag bara så här, nu flyttar jag till USA. Och så var jag där och började jobba i en kyrka där och fick predika på engelska och det var jättekul. Och så jag varit liksom i, liksom, det har varit liksom, vet, göra Jesus känd och det har varit liksom min resa, alltså det var det jag gjort, så här, bygga församling. Och sen är det klart att man har under den resan liksom intresserat sig av politik och lite så här, om vad är det som influerar människor. Både pop culture och vad är det som liksom, vad tar unga människors attention och sådär. Och hur liksom påverkar politik och media och sådana saker, hur påverkar det våra liv? Men under lång tid så har jag bara hela tiden varit så här, nej, man ska inte blanda ihop tro och politik. Men sen när jag kom till USA så insåg jag att de kristna där var liksom, de var så här, nej, det här tror jag på för att Bibeln säger så. Jag röstar på den här därför jag tror så här, för att Bibeln säger så här. Och inte att liksom alla kristna måste rösta på ett parti, men mer så här, nej, men jag tror på bibliska värderingar och därför så röstar jag så här, typ så. Man var ganska öppen med det, man var ganska så här bold, så som amerikanare kan vara. Ja. Så här, det var ingen liksom, no shame, det var bara så här. Och det fick väl mig att vara så här, ha, man, och det har väl också fått mig att tänka så här, nej, men vi som troende, som kyrka, vi ska inte bara låsa in oss i en liksom, liten byggnad, i en klubb och inte synas, vi ska ut liksom, i världen. Både med att ut och göra events och predika om Jesus och kanske åka ut på torg och ha torgmöten eller göra konserter, göra events, dela ut ryggsäckar till kids, alltså göra gott, liksom, hjälpa människor som vi bara kan. Men jag tror också vi ska faktiskt engagera oss lite politiskt eller för de värdefrågor som vi ser i Guds ord. Och det har väl lett mig till att jag faktiskt då är lite frimodig med det här liksom. Och tycker att sen, nej, men, någon måste ju säga något liksom. Och under nu sen Trump blev vald så har ju liksom folk så här, du möter ju allt, jag möter liksom de som hur kan kristna, han är ju dum så här. Och sen så möter man de här liksom, som är helt liksom, han är Guds profet, han är nästan messias liksom. Och så spektrar däremellan liksom. Och jag bara så här, ja fast så här, men någonstans bara se och så ja men typ liksom och jag bara, men så bara läser jag Bibeln och ser det här ser jag i Guds ord och så här kan man liksom tänka kring politik och så där och det har väl gjort att jag har blivit lite så här, ja, men talat ut om det här och bara sagt nej men det här så här tror jag så här. Sen vilket politiskt parti den liksom hamnar, det är jag inte kanske. Det är för mig mindre liksom, intressant. Utan för mig så är det viktigt så här, nej, men vad säger Guds ord och vad finns det för bra värderingar man kan bygga sitt liv på? Oavsett om du tror på Bibeln eller Jesus eller inte, så kan du applicera bra kristna värderingar. Liksom. Men sen så är det viktigast och det som är hela grejen, det är ju att folk ska få höra talas om Jesus. Och jag har blivit störd när jag har bott i Sverige att kyrkan är så timid på något sätt. Man vågar inte synas, man vågar inte ta plats. Nej. Man vågar inte liksom, både stå upp för det man tror, men också att liksom, göra saker som gör ett impact på något sätt. Men jag tänker lite grann på det som du pratar om nu. Du vet att du säger det här om att tron och politiken liksom går ihop på något sätt och så vidare. Och jag tänker alltså, det måste ju nästan vara så om du verkligen vill se. För okej, vi kan säga så här, relationen, det handlar ju om dig och Jesus. Men sen om du vill se ditt land komma till Jesus. Om du vill se det här som vi pratar om, väckelse i nationen. På något sätt, då måste vi också kunna få nå upp till de här platserna också. Ja, ja. Där politikerna sitter, där de högsta i regeringarna sitter. Ja.
Och då tror jag att vi kan också på något sätt se en omvändelse kanske i landet, du vet, när vi kan få börja komma upp på de platserna. Så jag tror det som du sa där inne, att vi kan sträcka oss också efter det. Att absolut. Det borde finnas människor, ja, ja. Kristna människor inom det också. För det handlar ju om vårt land. Liksom. Ja, ja. Och det finns, jag tror det finns många kristna som behöver bli politiker. Liksom. Som behöver. Liksom, ja, men exakt, och det finns många bra. Ja. Så, va? Men jag tror att vi behöver... Jag tror vi som kristna behöver synas. Liksom. Mm. Vi måste våga ta plats. Och även om vi då lever i ett fritt land och tycker liksom vi har alla frihet, ja, men precis på grund av att vi lever i ett fritt land då, så borde vi ju synas ännu mer. Så borde vi ju ta ännu mer plats liksom. Och det är väl liksom min förhoppning att både kyrkan liksom som stort och som organisation, men också vi som troende, alltså på var och en liksom. För att någonstans så kommer det på mig liksom. Jag kan ju ha alla åsikter i världen och tycka så här borde man rösta, så här borde man göra. Men at the end of the day så jag tror att det viktigaste jag har att dela till världen, det är ju Jesus. Liksom. Det är att göra han känd. Ja. Och jag kan inte vänta att staten ska lösa det för mig eller att någon kyrka ska lösa det för mig. Nej. Att berätta för Jesus eller berätta om Jesus för mina vänner till exempel. Ja. Utan det måste jag göra. Och det är ju liksom min hälsning till alla som kollar. Det är ju att säga att ja, men dela din tro. Liksom. Ta plats. Du måste inte vara perfekt för att gå med Gud. Du måste inte vara perfekt för att dela din tro och dela vad Jesus har gjort. Vi är liksom... Vi är ju... Vi följer ju Jesus. Det är han som är stjärnan. Det är inte vi som är stjärnan. Det är Jesus som är stjärnan. Amen. Och det är honom vi pekar på. Liksom. Vi ska ju liksom bara reflektera honom. Och säga, nej, kolla inte på mig, kolla på Jesus. Liksom. Amen. Och det är det som jag hoppas att kyrkan ännu mer ska göra i stort och att varje troende ska göra. Att bara säga, nej men kolla här, det är Jesus som har förvandlat mitt liv, det är Jesus som är grejen. För det är det som du känner i ditt liv, liksom. Det är därför du har ju rest runt också mycket inom, som missionär och rest runt på många olika platser och är en... Ja, men jag har haft förmånen att åka runt och predika och predikat i Afrika på liksom, olika ställen och åker ganska ofta till Bangkok, Thailand och predikar för en vän och några kompisar till mig som har en kyrka där och är i USA och till Nordirland och även runt i små kyrkor och stora kyrkor i Sverige. Vad brukar ditt message, vad brukar ditt budskap vara? Liksom? Jag predikar om allt möjligt, men jag tror liksom just det här alltså att leva i tro. Liksom, att leva i en övertygelse om att Jesus, liksom, det är han som är grejen. Och att jag menar, jag pratar mycket till ungdomar så jag pratar väldigt mycket om känslor och tro. Alltså, vi lever i ett väldigt känslostyrt samhälle. Där liksom, känns det rätt så är det rätt. Och allt ska bara kännas bra. Så där, va? Och jag älskar känslor. Alltså, jag love känslor. Jag saknar att gå på fotboll och stå där och skrika på mitt fotbollslag. Liksom, för att jag tycker det är så kul att stå där för det är en sån känsla. Liksom. Jag saknar att gå till kyrkan nu. Liksom. Jag saknar och jag älskar känslor. Men mitt problem är att många kristna och alltså alla är väldigt känslostyrda. Och vi som pingstvänner då, eller många karismatiska kristna, vi älskar ju känslor liksom, att Gud säger det här och blir berörda och sådär. Men det att tro är ju går ju ibland emot våra känslor liksom. Att även fast det inte känns rätt så är det på tron så står jag så här, men Guds ord har sagt. Även om inte jag känner mig att jag är älskad så vet jag på Guds ord så säger liksom, Bibeln säger att jag är älskad. Även om jag kanske inte känner att så här, jag är lyckad i allt så säger faktiskt Bibeln att jag är liksom I'm a victor liksom, not a victim. Alltså, jag är victorious liksom, står det i Guds ord. Och att jag är huvud och inte svans liksom, och att jag är över inte under. Alltså, det finns så mycket i Bibeln som bara säger det här är liksom du, det här är du i Kristus. Och många lever väldigt mycket liksom, utifrån det här känner jag. Och det har väl kanske också lett till varför jag har vågat tala om det här. Just att jag har vågat sticka ut hakan och sagt liksom, därför röstar kristna på Trump. Och de är inte helt waiko over there. Liksom. Utan det finns, de är smarta och det finns någon form av liksom, biblisk övertygelse. Det har också med att göra för att jag liksom, säger nej men jag kan inte bara liksom, leva av känslor, utan vad är det jag tror på? Vad är det jag tror är sanning? Liksom? Och att det finns något som är sanning. Ja. Att Jesus är vägen, sanningen och livet. Att det är liksom, sanningen är inte liksom relativ. Så här, bara, ja, men om du tycker det är så här, sanningen är så. Utan någonstans så finns det en sanning. Det finns något som är sant. Liksom.
Och Bibeln säger att ni ska känna sanningen och sanningen ska sätta er fria. Mm. Och det har ju liksom varit mitt message någonstans, att så här, sanningen, alltså visa vem Jesus är. Vem är Gud liksom? Mm. Det speglar då vem jag är. Mm. Och hur också jag känner. Mm. Att det finns känslor som jag har som är i mitt kött som inte är bra. Mm. Det finns känslor jag har som kommer från anden. Mm. Som kommer från Gud som är jättebra. Men jag har min kropp och jag måste någonstans navigera ut efter det, va? Mm. Och det gör ju att nåd blir så viktigt. Därför att eftersom jag har då mina kötsliga känslor och jag har mina andliga känslor och jag ibland då inte följer mina liksom, andliga känslor utan jag följer köttet ibland då, så är det så viktigt att Guds nåd är, liksom, är grejen. Att du måste inte vara perfekt. Liksom. Du måste inte ha gjort allt rätt. Och det blir lite intressant när man kommer på Trump också, för att det är ju intressant att en sån man som har levt ett sånt liv, att han nu blir en champion för abort, liksom. Eller för motabort. För att han blir en champion för Israel, att han blir en champion för religionsfrihet och friheten att be på skolor. Mm. Han som har liksom varit en Casanova och byggt kasino. Mm. Men ärligt talat, så när jag läser Bibeln så jag blir inte förvånad. Nej, alltså, förstår du? Jag menar, David var inget helgon, liksom. Nej. Alltså det är många i Bibeln som inte var helgon. Liksom. Salomon var inget helgon. Nej. Nej, precis. Alltså, det säger inte jag för att man ska ursäkta folk, att folk kan göra vad de vill. Mm. Sådär, va? Men det är ändå så här att Guds nåd är så viktig och att Jesus har nåd för alla människor. Amen. Och hur får vi det? Jo, det får vi genom tro. Mm. Genom att jag tror på honom. Mm. Inte tro på mig eller tro på att jag måste tro, utan jag tror på Jesus, liksom. Mm. Och, så det har väl varit, ja, jag kanske blir långt svara, men du förstår vad jag menar. Ja. Det är det jag hoppas, att kyrkan och kristna ska veta att Jesus är fantastiskt bra. Amen. Och bara vi gör Jesus känd. Mm. Bara vi liksom pratar om Jesus. Och min förhoppning med det här är ju inte att jag ska prata egentligen så mycket om Trump på ett sätt, även fast han är intressant att prata om. Utan det är att det ska leda till att människor pratar om Jesus, liksom. Ja. Att samhället blir så fritt att vi ska prata mer om Jesus. Mm. Mm. Okej, okay, ja. Så det som jag tänkte på så här nu då. Jag tänkte, du pratar ju här om Jesus och det är det som du gör och det är därför liksom du gör det du gör och allt det här. Men jag tänker, om det är någon som tittar på programmet just nu som kanske inte riktigt känner Jesus och som inte riktigt vet vem är Jesus och vem är Gud, vad handlar det om liksom? Mm. Kan du ge en liten kort enkel förklaring till dem? Ja, men alltså, Jesus är ju, det är ju historiens huvudperson skulle jag säga. Jesus är ju, det är liksom, han är stjärnan och kärnan i det vi tror. Det handlar inte om värderingar, man ska tycka rätt och så och göra så, utan det handlar om en person, Jesus Kristus. Och han ser vi när vi läser Bibeln. Om du skulle bara just nu där du sitter, liksom, bara gå in och googla Jesus och gå in i någon bibelapp och läsa om Jesus, läsa i Johannes, liksom, läsa i Matteus, Markus, Lukas, evangelierna om Jesus, så lovar jag att om du skulle bara ta en timme och göra det, så skulle du vara kär i Jesus efter det. Så skulle du bara säga, vem är den här mannen, liksom? Och det är för att han är, liksom, han är ursprunget, han är Gud i människa, han är anledningen till att du och jag lever. Gud har skapat oss så att han kan ha en relation med oss. Och det har han genom Jesus. Och så därför är Jesus liksom, det är han som är grejen. Och jag skulle bara uppmuntra dig att lyssna på Jesus. Öppna Bibeln. Lyssna kanske på någon predikan. Jag vet inte. Men gör vad du kan för att se vem var Jesus. Och varför räknar vi vår tid efter honom? Varför är han en sån stor kille? Han var ingen politiker. Han hade inte stora, på det sättet stora rallies. Han ville inte liksom, nu ska jag göra liksom revolution eller någonting. Utan det enda han gjorde var att han berättade om vem Gud var. Han hängde med 12 snubbar runt omkring sig. Han gjorde livet med dem. Och det förändrade en hel värld. Och det tror jag är, det är därför du ska intressera dig av Jesus. Även om du är troende eller inte, så oavsett om du inte tror på Jesus, så lär dig lite om Jesus i alla fall. Så får du en större förståelse kanske av liksom, varför kristna är som de är och varför det är som de är. Men framförallt, kolla vem Jesus är. Och när du kollar vem Jesus är, så tror jag är helt övertygad om. Jag kan inte liksom, få dig att älska Jesus, han talar för sig själv. Men jag tror att om jag bara kan få dig att bara uppmuntra dig, uppmana dig att bara läsa lite om Jesus. Gå in och läs lite i Matteus evangeliet till exempel. Vad Jesus gjorde, vad han lärde, vad han sa. Så
lovar dig att du kommer älska honom. Och jag tror att du kommer bli förvandlad av honom. För att jag känner så många, inklusive mig själv, vi har blivit förvandlade av Jesus. Gud har gjort så mycket i våra liv för att vi har fått se vem Jesus är. Och det är min uppmaning till dig som kollar. Kolla på Jesus. Amen. Skulle du vilja be med dem också innan vi Absolut. Går över till Göteborg? Yes. Fader, jag tackar dig för varje person som kollar just nu. Jag tackar dig Jesus för att varje person som kollar är älskad av dig Gud. Du älskar varenda människa. Oavsett vad de går igenom, oavsett vad som har hänt, oavsett vad de har gjort, så älskar du dem och du har en plan och ett syfte för deras liv. Och jag bara ber dig just nu Herre, att de skulle få se vem du är. Att de skulle få öppna ögon, inre ögon och se vem du är. De kanske inte ens hinner läsa Bibeln, utan din ande kommer komma och bara måla Jesus för dem där de sitter. Just nu framför tvn eller kolla på sin platta eller på sin mobil. Så bara ber jag att du Jesus ska göra dig synlig i deras liv här för dem just nu. Jag bara ber om det i Jesu namn. Jag ber att du välsignar varenda person som kollar. Jag ber att du kommer med din godhet, din nåd, din kärlek över dem just nu i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Yes, tack Jesus. Jag tycker vi gör så här att också alla ni som skickar in era böneämnen, fortsätt skicka in dem, för att vi kommer precis snart, alldeles strax om några minuter, gå över till Göteborg. Och då kommer Donald och Ruben vara där och de kommer be för, de kommer samtala, fortsätta den här kvällen. Så sändningen är inte slut bara för att den slutar här i Stockholm, vi har ju samsändning. Vilket är superspeciellt på grund av att vi också nu får komma in och ha den här första gången tror jag, eller andra gången kanske, som vi kliver in tillsammans med Göteborg. Men det är speciellt för att vi kliver in också en ny tid där nere i Göteborg i studion. Så vi är så oerhört förväntansfulla för att lyssna till dem. Där nere också till Donald och Ruben. Men jag vill säga så här Josef, tack att du kom hit. Tack för att du har delat och verkligen så frimodigt i det här. Superintressant ämne tycker jag. Så du får oss komma tillbaka självklart. Tack så mycket. Yes. Men vi gör så då, att vi går till en lovsång. Sen så kommer ni se våra härliga och goda vänner nere i Göteborg. Hallå där och välkomna till Göteborg och tack Stockholm och tack Katty och Josef för det som ni har talat om. Intressant, vi är väldigt tacksamma. Och det är för roligt att vi kan göra det här samarbetet mellan Göteborg och Stockholm, att vi kan koppla samman och att vi kan vara ett team verkligen, för det är det vi är. Och det är det som är så roligt, att vi känner att vi är ett gäng som håller ihop och jobbar tillsammans, och allt handlar om Jesus. Det är det som det hela budskapet från den här kanalen har varit, det är Jesus. Och jag har med mig i studion också Donald, som ni kommer få se alldeles strax. Och så. Men jag vill gå in nu i det här med det som vi har redan pratat lite grann om. Och det är ju det här med den ekonomiska muren, Nehemjas mur, och det här med byggstenarna. Och det är gott att vi har den här muren som vi börjar bygga upp, för vi märker och vi har fått gensvar i detta. Och vi ska alldeles strax, jag ska få fram här och jag ska titta här lite. Så ska vi se om vi har fått, jo vi börjar med er som har givit till oss, till den ekonomiska muren. Och tar en liten titt hur många som har varit så under bara första nu dagen, eller de här dagarna som har varit, så har vi hittills fått 30 stenar i oktober månad. Det kommer upp en bild här så ser ni det. Och det är vi så tacksamma för er som har gjort detta och gett oss detta. Och då tackar vi en som heter Alia som har gett 500. Och sen så är det en som har gett en krona. Och jag tycker det är så fantastiskt. Man kan tycka en krona. Men ja, är det en krona så är det en krona. Och det är givet med hjärtat. Om det sen kanske är felskrivet så det är 100 kronor eller 1000 kronor eller 10 000 kronor eller en miljon, det vet jag inte. Men det står 1 och så står det 00. Men det står ett komma emellan också. Sen har vi en som har givit 100 anonym. 100 anonym. 100 anonym. 100 anonym. Och sen så är det
En som heter Elisabeth som har gett 200. En som heter Peter som har gett 250. Och så en som heter Frans som har gett 300. Så är det en som heter som anonym. Mitt namn att uttala. Det är i alla fall 300. 500. Och så är det 500. 1000. 1000 anonym. 80 kronor. 100. 200. 200. Och så är det 200, 200, 200, 200, 250, 500, 500. Och flera är det som är anonyma. Och 500, 500, 500, 500. Sen har vi Jenny, 500. Och så har vi 1100, 2000. Och flera som har gett. Så det är fantastiskt. Vi är så tacksamma för att ni är med och står med och bygger våran ekonomiska mur. Vi bara är så, det är så fantastiskt roligt att se att den funkar. Och där ser ni, där byggs den och den byggs och byggs. Och som du ser så fattas det då i muren. Och där kan du fylla i så vi får en hel mur i slutändan. Och det som vi ska då också titta på mer, det är att vi har fått in, ska vi se på nästa här, så vi får in allting. Vi vill att vi ska få in 7600 till årets slut, mellan oktober och december. Och vi har fått in, ska vi se här så vi får rätt här också. Vi har alltså 12 000 är det vi ska få in till årets slut. Och vi har fått in hittills 6 480 stenar. Så att ni ser att det är en litet stycke kvar till december månad detta årets slut. Och det är för att vi ska få det till att gå runt i tv-kanalen. Att tekniken fungerar och att vi är några som är anställda. Och för att en tv-kanal måste funka så måste det finnas några som hela tiden och kontinuerligt och vet att det funkar, att tekniken är på plats så att ingenting går trasigt eller fel eller görs så. Så stå med oss i bön också. Och i slutet av sista timmen av för oss också så kommer vi också ha bön här. För det hade de också i Stockholm så vi kommer också ha några bön. Så skicka in din bön. I slutet, den sista halvtimmen är, som ni ser så kan ni skicka in på Facebook eller bön på 72721. Och så kan ni även ringa då, där det finns någon som svarar. Och sen kommer Donald att prata lite också, intressanta saker som du bara ska vara med och lyssna på. Men nu går vi över till en sång. Ja, vi är glada att du är med och tittar här ikväll. Vi ska fortsätta här och låta den här kvällen få bli en intressant kväll i fortsättningen med mycket välsignelser på olika sätt. Och jag är så inspirerad utav just det som Ruben sa här om att vi är med och bygger muren och vi är med och hjälper till. Varför? Jag kommer ihåg när jag var i Brasilien första gången. 1964. Jag såg den kristna tvns stora betydelse. Och likaså i USA. Vi hade ju ingen så kallad kristen tv då här i Sverige. Inte i Norge heller för den delen eller Danmark. Men det var alltså i början på 60-talet. Och jag var så inspirerad. Det måste vi få till i Sverige. Och jag kommer ihåg när jag var uppe i Stockholm och hade ett samtal med den som då var pastor i Philadelphia kyrkan. Han hette Karl-Erik Heineborg. Jag fick ett samtal med honom och jag berättade om vad jag hade sett i Brasilien och det här med kristen tv. Och jag la ut texten där riktigt ordentligt och han blev så inspirerad. Och så sa han så här att ja, sa han, det här är bra, Donald. Jag ska träffa Sverre Larsson i eftermiddag
Och då ska jag nämna det här till honom. Han var vd för dagen då, och så vidare. Det var i alla fall en liten kick. Sen kom ju till vinter och allt det här. Så man var till stor välsignelse. Och alla dessa fina program som TV Inter gjorde då på den tiden när Minns du sången lanserades och blev till stor välsignelse. Och det fortsätter nu på olika sätt på olika kanaler. Och den här kanalen, Vision Sverige, det är meningen att den ska vara en kanal som väcker, som vägleder, som varnar, som uppmuntrar och som vägleder människor att komma till tro på Jesus. Det är väldigt viktigt detta. Det är också väldigt allvarligt med tanke på att vi människor är evighetsvarelser. Tänk på det. Och vi måste ibland nästan stanna upp och tänka till. Evighetsvarelser, vad innebär det? Det innebär att när vi läggs ner i den mörka graven att det inte är slut. Den ande som bor i oss nu, den flyttar nämligen. Det är så att anden vänder åter till Gud och till det förvaringsställe som han har för oss. Alla människor. Väldigt allvarligt. Och sen då är det frågan om vad vi ska tillbringa evigheten. Det är såna allvarliga frågor. Jag tänkte på det när någon har gått vilse eller någon saknas. Det kan vara ett barn eller det kan vara en äldre människa som har gått vilse. Och de som anhöriga, de blir oroliga och de undrar, vart har de tagit vägen? Var finns mitt barn? Och var är min farfar eller farmor, mamma eller pappa? Och man sätter igång en kedja utav sökare som söker upp människor. Man ringer polisen och polisen sätter igång och när inte polisen räcker till så sätter den igång militären och många frivilliga. Man gör i dagar kan man hålla på och leta och leta och leta och satsa bara för att rädda en enda människa från att förolyckas eller dö eller någonting annat, att något dåligt ska ske. Och tyvärr ibland så hinner man inte fram till den människan. Man hittar den människan kanske utmattad, död eller dödad. Vad gör vi? Vad är kyrkans uppgift? Vad är församlingens uppgift idag? Och vilken betydelse har då den så kallade kristna TV? Det har en väldigt stor betydelse. Och Guds församling, det är den högsta instans, det instrument som Gud vill använda för att människor ska komma och finna vägen till det eviga livet. Vi vill tala om en evig död eller ett evigt liv. Evig död, skild från Gud i evighet eller med Gud i evighet. Vi känner till den här välkända bibelversen Johannes 3:16 som säger så här att så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son på det att var och en som tror på honom ska inte gå förlorad men ha evigt liv. Evigt liv. Förlorad eller evigt liv. Finns i den välkända versen. Allvaret finns redan där. Därför håller vi på. Och jag tror att det är mycket mer vi kan göra som kristna församlingar i våran tid. Vi kan göra mer än vad vi gör idag. Det finns mycket att säga om det, men jag tänkte idag, jag sa det någon också, vi nämnde om det här förut, att om man ska ut och fiska och sätter sig i en roddbåt, man ror inte ut på vattnet, om det är en insjö eller om det är havet, och ska fiska. Och sen när man har kommit ut en bit så sätter man sig och knäpper sina händer och säger, gode Gud, sänd fisk i båten. Nej, man gör någonting mer. Man har en krok, man har ett agn, man har en pirk eller man har ett nät eller man gör lite mer. Kan församlingen göra mer? Absolut. Det borde vara
vanligt att varje år, minst en gång eller två, helst fyra skulle jag vilja säga, att man i området delade ut en broschyr som handlade om inte bara församlingen, men just det här med evigheten. Om vi nu tror på det. Om nu människor går förlorade, annars spelar det ingen roll. Vi kan driva vår verksamhet och ha lite trevliga predikningar, lite roliga historier och ha lite skratt. Och det är inte mig emot heller. Det som Hilding Fagberg sa på sin tid, man måste skratta lite också. Och det kan man göra, för vi har mycket att glädjas av. Men det finns en annan sida utav det här, och det är detta att människor går förlorade. Och vi är kallade till att varna och vägleda. Och jag vill redan nu säga att ni som vill vara med en gåva på 500 eller mer, vara med, ta en sten. Då ska ni få dels den här CD-skivan. Jag har med mig 15 stycken här i studion ikväll. Och de ska vi lägga åt sidan för var en som ringer in och ger 500. Plus att jag lägger till en annan skiva om du ger 500. Och den har jag inte med mig. Det kan vara, vi har olika. Vi kan lägga till, men det här är den näst senaste med 12 sånger på. Och jag vill också nämna någonting om sångerna så att du vet vad du får som gåva. Vi säljer inte den alltså nu, utan vi ger den som gåva till dig som vill ge. Och även till de som vill ge 300 i engångsgåva här ikväll får du den här cd:n. Du får 2 cd, antingen av samma slag eller av något annat. Du bara ringer in på det nummer som finns. Du swishar in, och vi skulle önska att vi fick reda på om du har swishat in. På något sätt ge till känna, och så lämnar du namn och adress också, så kan vi skicka den här redan den här veckan till dig. Det vore bra, va? Man måste inte alltid få någonting när man ger, men given och eder ska vara givet, tror du på gammal svenska. Jesus säger, ge och ni ska få. Det är väl bra. Det är ju en välsignelse redan där. En andlig välsignelse finns redan i givandet, absolut. Inte så att Gud lönar, men att han uppmuntrar. Och ger du någonting så får du någonting tillbaka. Och här ska du få den här skivan. Och sångerna heter Jag drömmer om en framtid, en sång som jag har skrivit. Ska din själ räddas, min vän, för himmelen? Skriven av Agne Bark. Allt utom nåd heter en sång av Theo Frängström. Nåden kom in, en översättning. Jesus har kallat mig till broderskap. Läsarsånger, där rosor aldrig dör. Ord är dyrköpta själ. Sök mig där som Jesus är. Jag önskar sig Jesus först av allt. Kom till Golgata, du trötta själ, utav Åge Samuelsen. Och Liljor är en översättning, en fri översättning på en sång från bluegrassgrupp i USA. Och sen är det en annan, Inga ord kan bli för stora. Det är en kärleksförklaring till man eller kvinna, till man eller hustru, som jag har tagit med här. Det är så sällsynt, man ska väl också kunna ha det i kristet sammanhang. För det är väl inte fel att älska sin man eller sin fru. Det är ju helt naturligt. Och därför så handlar den sången. Och den texten finns vartenda ord nästan i Höga visan i vår bibel. Så kom ihåg det. Jag kanske kommer att nämna det en gång till om det här. Men nu ska du passa på att ringa in och ge en gåva. Ger du alltså 300 så får du en. Ger du 500 så får du 2. Men du måste skriva ner det så vi vet vad du heter, var du bor. Och så skickar vi det till dig. Så ring det här numret och så följer vi upp det här så gott vi kan. Tillbaka till det vi kallar för väckelsemöte. Ja, väckelsemöte. Vad är det för någonting? Jo, det är ett möte och folk vaknar upp över sin situation. Hur kan ni annonsera väckelsemöte, sa någon till mig. Tänk om det inte blir det. Ja, då är det något fel. För det måste ju bli det
när vi predikar Guds ord så måste ju folk vakna upp. Det, syftet med det, det är att folk ska tänka efter och höra efter. Och jag ska strax återkomma till det. Och jag ska läsa någonting ur en väckelsebok, jag har sagt, om väckelsens historia. Det vi kallar för väckelse, det är när Guds ord har framgång, jag älskar det ordet. När Guds ord har framgång och många kommer till tro. Det menar vi med väckelse. Det är inget sånt ord i Bibeln, men det ska vi tala om. Och jag ska läsa några bibelord. Men jag tror att jag vill sjunga en sång först. Jag tror de är beredda nu i teknikrummet att lägga ut en sång. Så kommer jag strax tillbaka. Ja, allt utav nåd. Den finns alltså med på den här CD:n. Jag säger det nu igen. Den finns att få utav mig här ifrån studion. Och du som ger 300, du får en. Du som ger 500 till en sten. Det vore fantastiskt om vi kunde få åtminstone 7 stenar ikväll. Fantastiskt bra. Och sen 8 som ger 300. Det är vår tro. Vill du vara med? Jag tror du vill det. Ska vi få uppleva, vi hade en sång som vi sjöng väldigt mycket förr i tiden när jag var yngre. Jag började som evangelist när jag var i tonåren. Nu har jag varit evangelist i 65 år. Det är otroligt. Och tiden går fort. Och jag har ännu ett hjärta som brinner just för det här och för kristen TV. Jag började här i Göteborg på lokal-tv på Kollevisionen 1990 med egna kristna tv-program som jag sände här. Så jag har varit med och sått ut evangeliet på många olika vis, bland annat med det här medlet. Men häromdagen, eller för en tid sedan, så fick jag tag på den här boken som handlar om just när Guds ord hade framgång, som vi kallar väckelse. Och det berättas bland annat om en som heter McGreevy. Jag ska läsa någonting, ska du få höra här. 30 år gammal började han predika och väckte upp folket med predikan. Han hade samma allvarliga förkunnelse som Jonathan Edwards. Genom att betona Guds vrede mot styvnackade syndare tände han väckelseeldar och skaror av människor tog emot Jesu frälsning. Men alla ville inte ångra sina synder. Vid begravningar i skogen var det brukligt att dryckeskannan flitigt användes. McGreevy förklarade att det var ett djävulens verk och vägrade att officiera vid begravningar där det sörjande tog sin tillflykt till spriten. Han manade också församlingarna att ångra sin formalism och livlöshet. Ett ord till oss idag. Vidare så står det så här. McGreevy kunde så beskriva himlen och hans hårda åhörarskara nästan kunde se dess härlighet och längta efter att komma dit. Sen kunde han framställa helvetet och dess hemskheter inför det ogudaktiga så att det började darra och skaka när det framför sig såg en brinnande sjö av eld och svavel som väntade dem. McGreevy talade sedan till dem om frälsningen. På grund av sådana predikningar började en allmän väckelse att utbreda sig. Många blev slagna av en förskräcklig känsla av sitt förlorade tillstånd. Men han predikade evangelium, så skriver Stig Hälsson i den här boken. Som är värd att läsa, värd att skaffa sig. Och jag brukar säga ibland, ska vi uppleva gamla tiders väckelse? Vad jag skulle komma till. Vi sjöng förr i tiden, gamla tiders väckelse. Vi väntar, vad menar vi med det? Just det jag läste. Men vi måste predika då på det sättet. Vi kommer aldrig att få uppleva någon gammaldags väckelse där folk kommer i synden och gråter. Oj, synden. Man ska ju inte ens säga,
Man ska ju inte ens kalla människor för syndare längre. Precis som de skulle ta anstöt av det. De vet mycket väl var de hör hemma. Vi vet det, att vi är syndare frälsta av nåd. Och det är bara syndare som kan bli frälsta. Om vi inte vet vad en syndare är, så vet vi inte heller vad frälsning är. Och vad ska vi tala om frälsning om det inte är frälsning från synden och räddning från det eviga mörkret? Det som är så viktigt. Och jag tänker på Johannes, hur han upplevde det. Det står att Johannes, han predikade ute i öknen. Och vad hade han för budskap? Vad hade han för lockelser? Och först och främst så var han ju klädd lite lustigt. Han hade ju kläder av kamelhår och han åt gräshoppor och vildhonung. Mycket originell predikant. Men han predikade: omvänd er, till himmelriket är nära. Omvändelsebudskapet är oerhört viktigt. För det finns ingen frälsning utan omvändelse. Många kan komma till tro på Jesus i ett känsloladdat möte, men sen kan det försvinna om man inte är villig att omvända sig. Och trots denna starka förkunnelse så läste vi här i den här boken om att det var de som inte ville ta emot. Och så var det också när Johannes predikade. Och så står det att Jerusalem och hela Judén och hela landet kring Jordan kom ut till honom. Och de bekände sina synder och döptes av honom i Jordan. Förkunnelsen. Vi ska be mycket. Vi ska aldrig sluta be. Vi ska aldrig förakta bönen. Vi ska inte glömma bort att om inte vi förkunnar Guds ord och evangelium, så kommer ingen tro. För tron kommer av förkunnelsen. Och förkunnelsen i kraft av Guds ord. Vi måste förkunna Guds ord. Det är ju det man inte gör idag. Det är mycket villfarelser på gång. Man prutar av och nu är det snack om att man vill ta bort Jesus Kristus också ur vokabulären i kyrka. En debatt som pågår idag och man inte tar alldeles fel. Men det är som en predikant sa häromdagen i sin predikan, att utan Kristus så finns det heller ingen kristendom. Ett par kom till mig efter ett möte på en plats och sa: be för oss och vår församling. Vi har en väldigt fin och duktig pastor. Men det var månader sedan vi hörde han nämnde ordet Jesus, eller namnet Jesus. De saknade Jesus. Ja, då tänkte jag så här, att innan pastorn kommer in i missionshuset eller kyrkan, så borde församlingen stämma in och sjunga: låt mig få höra om Jesus. Det är honom det handlar om. Det finns ingen frälsning utanför honom. Han sa: jag är vägen, sanningen i livet. Johannes var radikal. Krävde fullkomlig omvändelse. Och det står att när fariser och saduser kom för att bli döpta, så blev han inte imponerad. Han visste vad de gick för. Han visste de inte ville omvända sig, men de ville visa för folket att också de ville låta sig döpa. Så han vägrade att döpa dem. Man kan säga att Johannes hade en stor väckelse. Folk kom ju i skaror ut i öknen. Men när fariserna och saduserna kom, så sa han: vem har fått er att tro att ni kan fly undan den kommande vredesdomen? Bär då sådan frukt som hör till omvändelse. Och han kallar dem för huggormsyngel. Ni är huggormars avföda. Ja. När Jesus kom, så står det i nästa kapitel att Jesus började undervisa och predika och säga: omvänd er. Omvänd er. Johannes sa: omvänd er, till himmelriket är nära. Och när Jesus började predika så sa han: omvänd er, till himmelriket är nu här. Jesus kom med himmelriket.
Och den som inte blir född på nytt, säger Bibeln, kommer inte in i Guds rike. Det är väldigt, väldigt viktigt att jag som evangelist och predikant och medmänniska och kristen håller fram den rätta sanning, att vi informerar människor. Därför så tror jag på att vi ska gå ut mer till människor, samtala mer med människor om eviga frågor. För jag tror det ligger en skörd mogen, men det är ingen som kommer till dem. Jesus sa, ni säger att det är 4 månader till skördetiden, men jag säger er, lyft upp era ögon och se hur fälten har vitnat i skörd. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Arbetare som kan vittna, som kan sprida en traktat, en bok, en tidning, en CD, en skiva, på något vis ge en hälsning ifrån himlen. Det är så viktigt. Det är så oerhört viktigt att vi är med och att vi ber. Och den här kanalen kan få vara en röst i tiden. Och det är det den vill. Det är inget självändamål att vi står här kväll efter kväll och ger vår tid och kraft till det här. Och att folk offrar. Det är inget självändamål, utan det är en kallelse från Gud. Och därför så vill jag uppmana er ikväll att vara med och ge en riklig gåva. Och du får en skiva på köpet. Svissa in nu. Det här blir mycket prat, men jag tycker det känns så oerhört viktigt. Och jag tror inte att jag har tappat så många tittare. Några kanske. Men du är kvar. Och Gud talar till dig och Gud manar dig nu att träda in som förebildare. Bara skriv in till kanalen på Facebook eller på SMS. Eller ring in och säg, jag vill vara med i den här kanalen som förebildare. Och en del säger, jag vill vara med i den här kanalen, att vara med och ge gåvor så att ni kan betala. Och nu kommer upp en ny studio. Den här studion är alldeles för liten och går inte att fortsätta. Och vi är uppsagda härifrån också, så att vi måste flytta nu. Men redan har vi en ny på gång och den kommer kosta mer. Och nya lampor, nya kameror, ny teknik och så vidare. Allt måste till, allt kostar. Men det är ju ingenting i jämförelse med vad vi kan få ut av allt detta genom att vi förkunnar evangelium. Och skulle det vara så att inte folk tar emot, så är det inte vårt ansvar, utan det är deras eget ansvar. Så är det. Och jag vill avsluta då min lilla appell här med vad Hesekiel säger. Och vi kan ta lärdom av det här. Och att ni förstår att jag står inte här och talar i nattmössan, utan verkligen, verkligen önskar att det ska gå hem det här till er hemma i soffan. Han säger så här i Hesekiel 3 och ifrån vers 17. Här från vers 16. Men efter 7 dagar kom Herrens ord till mig. Han sa, du människobarn, jag har satt dig till väktare för Israels hus, för att du på mina vägnar ska varna dem när du hör ett ord från min mun. Där har du det. Om det är svag is och folk ger sig upp på isen, om man nonchalerar varningsskylten, om du står där så skulle du ändå ropa, gå inte längre för du kan drunkna. Eller hur? Och du som fortlever i din synd och i din egoism och i din misär, stanna upp, vänd om och kom till Herren, så ska du få ett nytt, bättre, rikare liv och evigt liv till arvdel. Som barn så får vi en arvdel och det är evigt liv. Guds barn ska ärva det eviga livet, evig gemenskap med Gud. Så låt oss varna när du hör ett ord från min mun, säger Gud. När jag säger till den ogudaktige, du ska dö, och du inte varnar honom och inte säger något för att varna den ogudaktige för hans ogudaktiga väg, och så rädda hans liv, då skall den ogudaktige dö i sin missgärning, men hans blod skall jag utkräva av din hand. Men om du varnar den ogudaktige och han ändå inte vänder om från sin ogudaktighet eller sin ogudaktiga väg, då ska han dö i sin missgärning, men du har räddat din själ. Det är så allvarligt.
Så varför kan vi inte vara allvarliga nu och då och ta det här riktigt på allvar? Eller hur? Vi har en tendens att vi ska vara så trevliga och vi ska inte vara otrevliga. Men vi har en tendens att fjäska oss in. Men som jag sa häromdagen, vad gör det om en skicklig läkare kommer och säger till mig eller till dig att här har vi en väldigt bra medicin och här har vi en lite fin medicin, om man inte först säger varför jag behöver den. För den som inte behöver medicin är inte intresserad av medicin, för att använda bilden. Därför måste människan känna sin synd. Och när jag läser den här boken om väckelshistorien, hur människor börjar gråta och skrika i syndanöd. Varför gjorde de det? Därför att de fick höra om syndens fruktansvärda följder, om straffet, men om Guds kärlek. Och då var det många som tog emot. Men vi vet att svåra tider ska komma i den yttersta tiden. I den yttersta tiden ska svåra tider komma, säger Bibeln. Och vi lever i svåra tider. Och en del säger vi tror på en stor väckelse, någon större väckelse som vi aldrig har sett förut. Ja, jag vill också tro det. Jag önskar det. Jag hoppas det av hela mitt hjärta. Men om jag tror det eller inte spelar ingen roll. Men Bibeln säger svåra tider. Kärleken ska kalla oss de flesta och så vidare. Många ska avfalla i den yttersta tiden. Det är så mycket negativt. Men den som vill, han kan bli frälst. För det handlar till slut om den egna viljan. Till och med Jesus hade problem med människor att få dem att komma till tro. På andra platser botade han sjuka i skaror. Många kom till tro på honom. Men han kom till sitt eget. Så står det, hans egna tog inte emot honom. De valde att inte ta emot Jesus. De sa han är besatt av en ond ande. Och kom ihåg nu att nu var det Gud i människogestalt som hade kommit ner på jorden och står framför människorna och talar till dem. Allvarsord, vägledande och tröstande. Men de vill inte. Hur ofta har jag inte velat församla er, säger han. Som hönan församlar sina kycklingar. Men ni har inte velat. Ni har inte velat. Jag har velat samla er, men ni vill inte. Men det står på ett annat ställe och säger, kom till mig. Den som vill, han kommer. Och ta livets vatten för intet. Livets bröd, den som vill, han kommer. Jesus är villig. Komma till dig. Du får komma till honom. Det kan bli ett försoningsmöte. Och får all din synd förlåten. Din skuld är redan betald. Men du måste ta med dig kvittot. Det vill säga, ta emot Jesus. Det där med väckelse är ett svårt ord. Jag är rädd för att det nästan kan bli en produkt som vi gör så har vi hört i 30, 40, 50 år. Och vi har gjort så, ändå har det inte blivit någonting. Vad beror det på? Vi har inget svar på det. Men det är ett samarbete mellan Gud och människor hela tiden. Mycket beror på bön, mycket beror på förkunnelsen. Och sen beror det på människans vilja. Jag kan inte förklara att Jesus hade så dålig framgång i Jerusalem. Men Petrus kommer sen på pingstdagen och predikar och människorna kände styng i hjärtat. Och då upplevde de att nu är vi övertygade, nu är vi övervisade. Och sa, vad ska vi göra? Och så döpte Petrus och de andra apostlarna och lärjungarna omkring 3000 den dagen. Det beror på om man vill. Sen har de andra platser där inte de ville. De stod emot. Och förkunnelsen var, ni hårdnackade med omskurna hjärtan, ni står alltid emot den heliga ande. Det finns alltid två sorter. Vilken grupp tillhör du? Vilken sort tillhör du? Den som vill ha med Gud att göra. Den som vill ta emot Guds kärlek. Det är det handlar om. Att vilja ta emot. Och varför inte göra det där du är, om du kan, om du vill. Nu. För Bibeln säger, idag är frälsningens dag. Du behöver inte vänta på bättre tider och bättre tillfälle. Det tillfälle du har nu är det bästa tillfället som du nu har. Där du väljer. Om det brusar av sång och bönebrus och väckelse och musik och allt det här som är ofta en hjälp till.
har ingen större betydelse i det här ögonblicket där du väljer. Vad väljer du? Säg Jesus, jag kommer till dig och jag tar emot dig nu som min frälsare och Herre. Förlåt mig alla mina synder och rena mitt hjärta från all synd. Vill du be det? Har du gjort det? Så ringer du in och berättar. Och så tar vi kontakt med dig. Du kan be mer som du känner. Men glöm nu inte att tacka och säga, nu är jag frälst. Hur vet du det? Jo, Paulus han säger i Romarbrevet 10. Om du med din mun bekänner Jesus vara Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, då blir du frälst. Till genom hjärtats tro blir man rättfärdig och genom munnens bekännelse blir man frälst. Amen. Jag sa det till en man som kom till ett möte. Det var i det så kallade eftermöte, i bönemöten. Han hade sin mormor eller farmor, vad det var, som låg på knä där och bad. Och han kom in och tittade. Jag sa, hur är det med dig? Är du frälst? Nej, det vet jag inte, sa han med er. Men jag sa, om du, vad säger du om jag citerar det här bibelordet för dig? Och då läste jag det igen för honom. Om du med din mun bekänner Jesus för det här är, och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från döda, då blir du frälst. Tror du att Gud uppväckte Jesus från de döda? Ja, det gör jag, sa. Vad säger du då? Ja, men då är jag ju frälst, sa. Så kom han till tro och valde. Det är det du har gjort nu. Det är det flera ska göra. Vi ska lyssna till sång och sen ska du och jag prata lite mera evangelium. Hon har kommit och... Vi sitter här nu och ska prata lite, men först vill jag tacka nu er som verkligen har gått på Donats uppmaning och gett 500 och som kommer få skivor. Och det är Lars Eriksson som är från Frölunda och sen har vi Inger Långberg står det och sen Arbro står det nog. Och sen Anita Hurtig. Och sen hade vi någon här på Facebook också som hade skrivit in Ulla Britt Olofsson också skickat in. Och det är fyra, så vi har ju att tro, vi har tro för 7 stycken och vi har tro för även det. Så att var med nu och få in en sten till oss och bygg muren. Alltså när man läser Nehemjas trohet i att han stod på ordet när han byggde muren. Mm. Det var ju alltså, det var så tydligt att det var lagen han ville visa i att det var det som gällde. Och har vi inte lagen så har vi inte heller försoningen. För det är så gott att förstå att jag älskar egentligen de 10 budorden. De lever i mig. För när man förstår de 10 budorden ursprung och Jesus eller Guds kärlek till oss egentligen genom de 10 budorden. Mm. För följer man dem så skadar man heller inte sin medmänniska. Så därför så är det så gott. Men på grund av vår natur, människans natur, så blev det att Jesus behövde komma in. Och egentligen så bekräftar han lagen Jesus. Mm. Ja du Donald, det var fantastiskt. Oj. Vi har alltså fått in så, men vi behöver några till, eller vad ja, säger vi? Alltså det är helt möjligt. Det finns folk, om man delar ut de här 500 på ett år, på en krona om dagen ungefär, eller mindre än 2 kronor om dagen. Så det är ju inget stort belopp. Och det svissar ju så lätt också, det går ju så fort. Det går ju så fort. Man behöver inte ta i pengarna en gång. Nej. Utan den här swissen är ju väldigt, väldigt fin. Och det är klart att det var ju väldigt låg målsättning egentligen. Mm. Att säga att vi vill ha 7 stycken. Men det är bara 3 kvar. Mm. Och sen kan ju Gud göra mer än vad vi kan be eller tänka, står det. Och säkert finns det fler som vill vara med också. Men målsättning är att komma i mål med det ikväll. Det tycker jag är väldigt viktigt. För det är en del av vår gudstjänst. Mm. Del av vårt ansvar och en del av vår förmån egentligen.
Och sen de andra som är tre. Det var det vi sa, 8 stycken sådana. Mm. Det är 15. Ja, vi hoppas på det, 8 sa absolut. Du. Absolut, ja. Ja, det kommer 3 som är 300. En faktiskt som hade kommit med 300, men det var 4 som hade kommit med 500. Ja, det var ännu bättre. Ja. Så det är bara till att fortsätta. Ja. Jättebra. Jag vill också uppmana, vi tar en stund också i slutet här även hos oss att köra bön. Så sänd in din bönämnen. Mm. Men Donald, det är så gott att höra. När du just det här började prata om tvn och tvns funktion. Mm. Alltså jag vet ju själv att tvn kom sent in i våran familj. För pappa var ju också pastor och han ville ju egentligen inte ha tv. Nej. Men den kom ju in så småningom hos oss också. Mm. Men för min del så var det ju rätt intressant. För jag satt alltid och tänkte, hur är det bakom på andra sidan? Ja. Och idag så sitter jag ju där på andra sidan. Och hur tekniken, det funkar. Tekniken. Mm. Så det är ju redan där det gör rätt intressant. Men... Och nu har du tränat upp din dotter Sara också som hjälper oss nu ikväll. Det är fantastiskt roligt. Ja, det fantastiskt fint. Jag har en välsignad familj i detta. Ja. Men det är så fascinerande att du fick redan så tidigt också tag i det här att vi behöver tv för att nå människorna. Visst. Var det 64 du sa? Eller när var det du var i Brasilien? 64. 64. Mm. Och så var det till 81 eller var det 80? Det var till Carnegie Kainerborg. Det var 81 va? Det kan det ha varit. Jag kommer inte riktigt ihåg årtalet. Nej. Men TV-intern har inte börjat i alla fall. Nej, för det var ju en... Och det vet jag inte om det var resultat. Det kanske var en del kugge i hjulet, det är mycket möjligt. Men att det tändes en låga, för jag gick ju på väldigt om det där då. Alltså jag var inte riktigt rumsren, och är väl inte än, kanske i de sammanhangen. Men det spelar ingen roll. Nej. Jag är ren genom Jesu blod och han har gjort mig... Ja. Han har gjort mig ren och renare varje dag. Mm. Så på det viset. Och jag har inget agg eller någon förakt till någon annan heller som inte förstår vad vi håller på med. Men utan det är viktigt att vi håller på. Ja, det är intressant att du säger så. För min del har jag ju också växt upp med Maranatarörelsen. Mm. Även att min pappa var inom pingströrelsen så fick vi ju höra mycket om Maranatarörelsen. Och mycket om detta som pågick och den här egentligen väckelsen på sin tid som det var. Ja. För det var verkligen väckelse. Absolut. Ni drog verkligen fulla hus. Och på grund av allt det som skedde runt omkring. Det är ju märkligt att det alltid ska hända så mycket runt omkring när det väcker sig på gång. Mm. Vad är det som gör det? Ja, alltså det kristna livet är ju en kamp mellan ont och gott hela tiden. Det är Gud och djävulen och och hos oss är det ju den gamla människan och köttet och den nya människan, anden. Och det är klart att vi måste inse att det finns en fiende mot Gud och hans kärlek och som visar sig redan då på fallets dag, som vi brukar säga. Mm. När de två första människorna syndade, vilken listighet som djävulen hade, uppenbarade sig genom en orm i lustgården och förledde de mest fullkomliga människor som fanns. Det fanns ju inga andra. De var ju totalt fullkomliga, jag visste inte om någon synd. Men de lyssnade dels på Gud och lyssnade på djävulen. Men djävulen genom sin list lyckades att lura dem på något vis. Och det är jättesvårt att förstå, det begriper vi inte. Det är bara att vi kan konstatera idag att vi står emellan ont och gott. Och det är klart, när Gud gör någonting så är alltid djävulen emot. Och jag läser i den här väckelsehistorien där vilket motstånd de hade. Och se på Johannes, de dödade honom sen. Och de dödade också Jesus till slut. Men fienden vann ju inte seger genom Jesus död, utan tack vare att han var fullkomlig så vann han seger för oss, för alla människor. Han som fullkomlig människa dog för alla ofullkomliga och vann seger för den som vill. Tycker jag är så oerhört stort och härligt att få räkna med det. Om när du säger om det här med väckelse och Maranataväckelsen, så har jag lagt märke till senast idag i en artikel så läste jag om att man undviker det som det är i början på 60-talet. Och hoppar upp från 50-talet, för då hade vi en förnyelseväckelse. Mm.
där Gud använde bland annat Algot Niklasson och Georg Johansson. Starka möten. Men det var inga sötbrödsdagar. Därför bekände människorna sina synder och många blev frälsta tack vare det. Emanuel Minus och... Ja, alla sådana där som Gud har använt. Men så idag när man skriver om väckelsen som har varit så är det en del som undviker Maranata. Och det kan ju vara den orsaken att det spårade ur sen och blev någonting annat än vad det var från början. Det kan ju vem som helst konstatera. Det är ju bara historia. Och det är ju tyvärr så var det så. Men de första 10 åren, kanske 10-15 åren, så var det ett genombrott där människor kom till tro och upplevde frälsning. Och vi gick ju ut till människorna och vi samlade ju skaror av människor. Oh ja. Alltså när vi ställde oss och sjöng de gamla läsarsångarna ut på, som i Jönköping där jag då bildade den första Maranataförsamlingen, som hette det i alla fall, så hade vi i Rådhusparken tusentals, vad säger, svarta människor, totalt. Och vi hyrde idrottshuset och jag är bara i 20-årsåldern. Det var inte mitt verk eller någon annans, utan det är Guds verk. Och Gud fick använda oss som var ganska så orädda. När frimodighetens ande tar tag i en, då kan vem som helst komma med sitt motstånd. Det är så roligt för att du säger det, för att jag märker idag även ungdomar. Mm. De har också den här samma frimodigheten och mycket iver och viljan. Men man ser också den här lite yvigheten. Mm. Och jag tror att det var lite där yvigheten, för det gjorde att folk kände igen sig lite, tror jag också. Mm. I att man är inte så där slätstruken, för tyvärr slätstruken gör att man blir inte knivskarp. Utan det är lite så där när man, förstår du hur jag tänker? Ja. Så att, men jag ställer den här frågan. När visste Adam och Eva när det var rätt och fel? Har du tänkt på det? Ja, när de visste det. Ja. Tidpunkten. Ja. Ja, det måste det ha varit när Gud kom i lustgården och sa, var är du någonstans? Nej, det visste de när de fick reda på att det där trädet ska du inte äta av. Ja, det är jag. Då visste de att... Ja, det är helt rätt. Där visste de egentligen att det var fel om de gjorde det. Ja. Gud, och sen så var det djävulen som sa, skulle Gud ha sagt? Ja. Det är det som är problemet idag. Ja. Fortsätter. Precis, exakt. Därför prutar man av i kyrkorna. Ja. Och som det är på 1700-talet och 1800-talet som vi läser om de här genombrotten där Guds ord fick sån framgång. Det var ju knivskarpa dueller mellan människor. Mm. I andevärlden. Mm. Och vi har ju inte riktigt samma idag, därför att vi är ju så rädda. Och det är som Paulus, han varnar för det. Om du tänker på vad Paulus säger, jag fruktar för, säger han. Alltså som ormen i sin illfundighet eller sin listighet bedrog Eva, så ska också till äventyrs också era samveten dragas bort från den uppriktiga troheten mot Kristus. Och det är problemet idag bland oss predikanter, att inte vara trogna honom och vad han har sagt. Utan vi börjar till och med i teologiska seminarium och bibelskolor och missionsskolor att pruta av på jungfrufödelsen och till och med att man vill ha bort Jesus och man vill ha bort Jesus i skolorna. Vi hade ju våran, när jag gick i skolan så hade vi ju kristendomsundervisning som tillhörde undervisningen. Och vi hade ju till läxa psalmversar. Vi sjöng en psalm, en eller två versar eller flera, varenda dag när vi började i skolan. Vi hade ju en ny grund liksom, att bygga på vidare i livet. Idag har inte ungdomen det. De vet ju knappt vad är Gud, vad är det för någonting. Nej, det vilket finns ansvar inte. Vi har. Nu ska vi inte skylla på skolan kanske, men politikerna borde inse skillnaden på nu och då. Oh ja. Det tror jag Guds ord har en väldigt, väldigt stor betydelse. Och att man idag vill ha bort Jesus Kristus från kristendomen, det går inte. Får vi bort Jesus Kristus från kristendomen så finns det ingen kristendom, som han sa. Nej, det är så sant, alltså det du säger. För
alltså, jag märker ju, jag är ju den generationen som är efter dig. Mm. Och då började ju de tumma på det. Vi hade ju så att säga i kyrkan avslutningen. Men det började ju så småningom. Mina barn efter det. Det började ju i diskussionen. Jag vet att jag satt själv i politiken och vi började diskutera det här. Mm. Ska det vara det eller ska det inte vara det i kommunpolitiken? Ska de få vara det eller inte? Och då sa vi att det får vara frivilligt. Och ska det vara ett kyrkorum eller inte ett kyrkorum? Mm. Och vi hade en väldig diskussion om det här i det politiska livet. Ja. Jag förstår ju att det var ju på väg att gå åt det hållet. Ja, det är tragiskt. Så tragiskt är det. För under allt så är det ju ändå så att man kan väl säga att kanske inte rakt ut att Sverige är ett kristet land, men Sverige är byggt på kristna värderingar ifrån början. Lagen är ju byggd på Guds ord och prästerna hade ju ett väldigt starkt inflytande då i gamla tider och inflytande i samhället och mot dryckenskap och allt elände som fanns. Men det fanns ju ändå, men det var som ett salt emot förruttnelsen och ett ljus i mörkret. Och det har ju fortsatt i alla fall vidare hela tiden. Men nu verkar det som att vi har backat väldigt och tar hänsyn till andra religioner. Vi respekterar människor som har en annan tro. Mm. Men vi står ju för den tro som har blivit överlämnad åt det heliga. Precis. Och det är tron på Jesus Kristus. Exakt. Och den ska vi kämpa för. Ja, man ska inte tvinga på folk. Det ska man göra. Jesus han sa så här att ni ska gå ut på gator och stigar och på vägar. Och vi ska nödga människorna att komma. Just, varför det? Jo, därför att det är ett evighetsperspektiv. Exakt. Det är en evighet. Vi ska, det är inte slut med det här livet. Utan det är en lång, lång evighet. En tillvaro som aldrig tar slut. Och det är ju så man baxnar. Det som är viktigast som jag känner för min egen del. Ja, jag respekterar andra religioner. Men låt dem då respektera vår kristendom. Ja. Det vi tror på och talar ut. För det är ju det vi tror på. Ja. Om vi inte tror på från första bokstaven till sista bokstaven i Bibeln. Ja. Varför skrev Bibeln då? Om inte Gud menade det han har skrivit redan? Exakt. Det är väldigt viktigt. Det är oerhört viktigt. Det här är avgörande för oss idag. Men det menar ju de att det är inte så viktigt. Det här med Jesu blod och sånt där. Ska man inte tala om korset? Ska man inte tala om? Och att Jesu blod var utgjutet för våra synder och så vidare. Nej, det är äckligt, säger folk. Mm. De som har en sån lära ska egentligen hålla igen sin mun och vara tysta. Det var starkt sagt, Donald. Ja. Ja, men det är rätt. Ja, men det är villfarelse. Mm. Jag kunde ha sagt lite kraftigare. Ja. Men... Det är inte så vackert kanske. Men det är sant. Mm. Jag tycker att de ska tiga. De som inte har evangeliet, de ska inte predika heller. För vi ska predika evangelium. Mm. Och korset och blodet, Jesu försoning, det ingår som ett viktigt, absolut viktigaste momentet i hela undervisningen. Det är hela Bibeln utgången ifrån. Det är det. Mm. För i och med att Mose tog in lagen i Israel, och lammet, Jesus är tydligt ett lamm som tog all vår synd, står det. Precis. Och det är viktigt att vi framhåller det. För att, och jag lägger märke till, när det var Jesus död, alla visste ju att han dog. Mm. Jag tänker nu på Petrus, Johannes och de här apostlarna, här Petrus och här. Och när jag läste igenom apostlagärningarna, började här och läsa apostlagärningarna för ett tag sedan igen, så lägger jag märke till att de fick ett väldigt motstånd över att de sa att Jesus hade uppstått. Det fanns inte i deras tanke och vokabulär att någon död skulle uppstå. Och att Jesus, som de såg hänga på korset och las i en grav, att han sen skulle uppstå. Så förföljelsen var inte att han hade, på grund av att han hade dött, utan han hade uppstått igen. Och det ligger segern i själva försoningsverket. Det lägger segern. Och nu ska jag ställa dig en väldigt konstig fråga. Om de skulle hitta Jesu reliker,
alltså ben. Är Jesus ändå uppstånden? Tänk efter vad jag säger nu. Hade det spelat dig någon roll? Alltså, hans ben finns inte. Nej. Hans ben, de hittar inte det. Han är uppstånden. Han sitter på faderns högra sida i himlen. Vet du varför jag ställer den frågan? För det var sån upplevelse. Att se en död människa, det har mamma gjort några gånger. Mm. Men jag fick vara med om min fars. Men jag kände så tydligt när jag såg min far. Mm. Att han är inte där. Han är någon annanstans. Mm. Och jag hade sån frid i mitt hjärta. Mm. Och därför så förstår jag när de ser Jesus att de får frid. Mm. Är du med mig? Ja. Det är det jag tycker är så viktigt, att även om de skulle finna, förstår du, för mig är han uppstånden, ja. Även om de skulle finna benen. Förstår du hur jag tänker nu? Absolut, ja. Och jag läste senast idag att det står att det var omöjligt, att han dog, det var omöjligt att behålla honom i döden. Mm. Det var omöjligt. Det var omöjligt, ja. Nej. Vet du varför? Och därför att han sa, jag är uppståndelsen och livet. Och att hålla uppståndelsen och livet i död. Det går inte. så att det betyder väldigt mycket. För det står så här. Livets första dödade ni. Men honom har Gud uppväckt från de döda. Det är vi vittnen till. Och genom tron på hans namn har det namnet gett styrka åt denna man som ni ser och känner. Tron som det namnet skänker har gett honom full hälsa, så som ni alla ser. Amen. Det var ju den här lame mannen som fick sin hälsa tillbaka och som blev fullständigt helad. Som från födseln egentligen hade han varit lam. Och satt vid sköna porten och tiggde. Men Petrus reste upp honom i Jesu namn. Och det var på grund av tron på Jesus. Och där kommer både döden och uppståndelsen som är väldigt viktig. Amen. Det är halleluja. Så gott. Vi ska gå in i bön nu. För det är bara 19-20 minuter kvar tills vi avslutar. Och jag tror vi ska lägga en stund i bön. Ja. För de som har bönämnen. Mm. Och ja, ni har ju sänt in, så vi ska titta nu på det och gå in i bön här. Och vi tar en liten sång här och landar där. För ja, så får vi se hur vi avrundar det hela. Ja. Det är ett starkt budskap, det är Donald så. Och jag är så tacksam att han är så tydlig med evangeliet och Guds ord. Men Donald, du vill ha ett litet ord innan vi går in i bön här. Och... Ja, jag vill rikta mig till dem som har lovat att ge gåvor. Och som har gett gåvor, som har swishat in. Och du som inte har det, gör det. Gör det ikväll. Gör det. Om inte du kan ikväll, så gör det imorgon så fort som möjligt. Och dela ansvaret och glädjen och förmånen att tjäna Gud på det sättet. Du kommer inte att bli fattig på det. Absolut inte. Så var med och du får den här skivan. Hoppas att jag kan lämna alla 15 här nu innan vi skiljs åt. Så att vi får in de pengarna som vi har satt som målsättning. Egentligen borde vi ha en hel kväll bara och samla pengar. Men det är typiskt att vi människor, vi är emot det med pengar. Men när vi ska handla så behöver vi dem, och då är de värdefulla. Och så är det också när det gäller här. Det är ingen egen sak, utan det är Guds rike. Så ring in och säg att du vill vara förebedare. Har du synpunkter på programmet och på de här programmen, och har du önskemål inför på programmen, så sänd in dem också och låt tv-ledningen få reda på vad du tycker. Varsågod, bror. Amen. Ja, jag tittar. Du sitter och läser bönämnena. Ja, jag försöker att hitta här, så att det är så många fantastiska. Alla ni som har verkligen skickat in och skriver in, och det är så roligt att läsa. Alltså det skulle vi nästan bara haft en stund och bara sitta och läsa alla era långa fantastiska utläggningar och alla dessa. Ja, det är helt enormt. De tackar så mycket för din predikan. Det är flera som gör det, Donald. Tack. Och tycker att du har verkligen varit rak i det du säger, och att det är sånt vi behöver höra. Så att ja, ska vi se här. Ja, jag står än en gång. Tack för ditt budskap.
Förbön, tack då, och extra allt det, vår kära Ramon som vill alltid ha det, och det säger han varenda gång. Det är så gott. Och Ramon, alltså jag bara säger det, ja, när du har hittat källan då har du extra allt. När du har fått tag på källan, den helige andes smörjelse, då har du extra allt, allt, allt. Mm. När jag fick uppleva den helige andes smörjelse totalt i mitt liv, då har jag extra, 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 extra allt. Mm. För jag bara vet att jag vet att jag vet att jag vet att jag vet att Bibeln är fullkomligt sann. Att när jag lägger händerna på de sjuka, då blir de friska. Jag är helt övertygad om det. För jag har extra allt. Mm. Så pröva och se att den helige ande funkar. Och du får extra allt när du går i tro att göra det. Men vi ska se här. Vi är för alla kristna bönebarn. Herren, jag ber att du kallar dem tillbaka. Ja. Och rör vid deras hjärtan. Så ger dem vishet och bemöter dem efter ditt hjärta. Det kanske rör 100 000 bönebarn om Herren längtar efter in i sitt rike. Mm. Ja, det tycker jag verkligen är ett bönämne som vi ska be om. Bönebarnen, det har vi allihopa. Det finns alltid något bönebarn som vi som kristna har. Något som är backslider på vägen eller det. Så nu ber vi för bönebarnen. Nu står vi och ropar ut för tro på att de ska komma tillbaka. Tack, och att det blir en väckelse genom, när det gäller bönebarnen. Mm. Far, jag bara tackar dig för din smörjelse och andes kraft, Herre. Mm. Vi bara ber för dessa bönebarn, Herre. Jag bara tackar för att du, Herre, är konungens konungar. Och du ropar dem tillbaka. Du står där och väntar vid dörren. Du tittar ut över nejden. Du ser den förlorade sonen. Du ser dem komma. Du bara ropar och du ber, Herre, du söker efter det förlorade fåret, Herre. Jag bara tackar för att du, Herre, är redan en herde. Och jag bara tackar dig för att du ser alla bönebarn nu. Vi lägger dem fram inför dig, Herre, och vi ber där och ropar på dem igen, Herre. Mm. Låt oss verkligen börja prata med dem. Locka dem tillbaka. Låt oss få visdom att göra det, Herre. I Jesu namn. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Tack och lov. Det är väldigt viktigt detta att vi ber för varandra på det här sättet och att vi vittnar. Paulus han säger så här att jag planterade, Apollos vattnade, men Gud gav växten. Och jag kommer ihåg när jag var sökt av Gud. När Gud kallade på mig, det var planterat både i söndagsskola, barnmöten, väckelsemöten, i skolan. Det var mycket planterat. Så kom människor och uppmuntrade mig och sa: du blir snart frälst, Donald. Och det var en bevattning på det som var sått. Och det växte. Och till slut kom avgörelsen. Kom ihåg det. Att det är viktigt att vi planterar. Att vi också vattnar. Att vi uppmuntrar. Och att vi inbjuder ge människorna chansen att komma. Det ska vi fortsätta med. Mm. Mats han skriver: jag ber om förnyelse och kraft. Tillbaka till den första kärleken Jesus. Amen. Amen. Ja, men jag vill bara tacka dig, Fader. Tack, Gud. Att det blir så, här att han får känna tagare. Han får tag i den här nya försörjelsen. Jag bara tackar dig för din smörjelse så att berör honom nu, Herre. Mm. Så han får känna att det går igenom han, Herre. I Jesu namn. Jag bara tackar för det. Amen, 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 amen. Amen. Amen, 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 amen. Tack att du hör bön, Herre. Amen, det gör du. Amen, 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 amen. Ja, det står ju det att allt vad de beden om och begär i mitt namn, det är Jesus som säger det. Tro att det är det givet och det skall ske, är så. Och det ska bli så, ja. Så står det. Ja. Så när man ber så vet man att det är så säkert att jag har det redan. Och jag, när jag tror att jag har det så tackar jag för det. Mm. Och då låter vi Herren låta det ske. För vi kan inte ge bönesvar samtidigt. Det är han som ger. Här har ramlat in och vi har 6 minuter kvar. Och här har ramlat in många på sms här. Så vi tar och läser dem snabbt igenom och så ber vi för dem alla. Har infektion i roten på en krona. Bed så att snabbt får komma på en siktröktum för att kunna ta bort tanden. Så allt går bra i Jesu namn. Amen. Mm. Det står: be gärna för min andliga ögon ska öppnas. Amen. Amen, det ska vi göra. Ja. Känner Herren uppmanar dem att fortsätta be. Be för min dotter. Befrielse från felaktiga tankar. Handlingar som inte är från Gud. Mm. Helande upprättelse och kärlek och kraft från Gud.
och hon är kristen. Lona, ska du ta det sista här? Den sista bönen, så kan jag ta dem innan där. Ja. Be för, jag känner att vi ska fortsätta be för dottern om befrielse och felaktiga tankar och handlingar. Tack gode Gud att du hör den bönen. Och jag har hört den redan när den ringdes in eller skrevs in. Tack att du alltid vill stadfästa ditt ord. Du vill alltid ge det vi ber om. Du har du sagt, därför sa du be och ni ska få. Och därför så tror vi nu att du ger det som vi ber om. I Jesu namn. Amen. Amen. Du ser denna infektion i tanden, Herre. Det kan bara bli bra i Jesu namn. Jag bara tackar dig. Och jag ber också för den här andliga ögonen ska öppnas. Och jag tackar dig för det, för det är mer människor runt omkring, Herre, i Sveriges land som behöver få de andliga ögonen öppnas, Herre. Jag bara tackar dig, Herre, att du väcker människor, Herre. Mm. Du är där och knackar på deras dörr, Herre, så de får andliga ögon och vaknande, Herre, i Jesu namn. Amen. Känner en uppmanare, så se här nu, den har vi tagit. Då tar vi och tar den. Bön. Vi vill dere be för mina två döttrar och svåger som har en konflikt. Be om försoning. Hilsen, hälsningar från en mor och svärmor som tror på förbön och är stöttepartner också. Mm. Vill du ta det, Donald? Tack gode Gud att du ser till detta bönämne. Låt det ske som de har bett om och begärt. Vi tackar dig för att du alltid sänder din ande för att uträtta, för att påverka och för att ingjuta rätta tankar, rätta ord och rätta handlingar. I Jesu namn. Amen. Amen. Be för fattig kvinna i Asien. Hon måste resas hem från sjukhuset, familjen har pengar. Bara Fader, i Jesu namn, vi tackar dig för att du ser denna kvinnan, Herre. Vi tackar dig och ber för detta i Jesu namn. Du har omsorg om detta i Jesu nasaréns namn. Be om smärta försvinner i benen och har plågor i ögonen. Önskar om en god och snäll man och goda vänner. Ja. Fader, du ser detta bönämne. Jag bara tackar dig för att du tar hand om dig och du leder dig, Herre. Och du tar bort smärtan i Jesu namn. Vi bara prisar dig, Herre, för att du gör så i Jesu namn. Jag behöver en livskamrat, vilja gå med Gud. Amen. Amen. Tack och Gud att du har bön. Ja, precis. Och den sista bara, i Jesu namn också vi ber för. Nu har vi tagit alla sms. Och vi tackar för ikväll. Ja. För tiden har faktiskt rinnit iväg. Och ha det gott och var välsignad. Och vi tackar dem i Stockholm. Och jag tackar dig, Donald, att du var med. Ja. Och ha det gott, vänner. Och var välsignade i Jesu namn. Jesus, hos Jesus, hos Jesus. Där trivs min själ.